nu har du fått antal säsonger nu så har du liksom bytt stilar, va? Nordamerikansk, du är schweizis, ska du tillbaka till ett landslag med svensk stil. Är det, blir det liksom att det är svårt att komma in hit, eller? Nej, jag tycker att vi har ett så pass bra lag, lagmässigt i Sverige, och det är lätt att komma in i spelet vi har. Skiljer så att säga den schweiziska stilen om markant mot svenskt? Ja, det är väl lite mer transatlantiskt där nere. Är det bra eller dåligt? Alltså, jag gillar ju den svenska stilen bättre, men... Gammal hemved svensk. Ja, precis. Borta bra, men hemma är bäst. Alltid. Spelar tillbaka till Tärnström. Oj, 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 vad snyggt! Man pratar om barnkaruseller och sånt här. Det är rätt stor åldersskillnad i landslaget i alla fall. Alltså, gör det någon skillnad? Umgås man lika lätt med 19-åring som med 34-åring? Ja, det har varit faktiskt otroligt bra sammanhållning i det här gänget. Sen har vi ett par killar som skulle passa bra i den här karusellen, tror jag. Och nästan köpa bara biljetter åt dem då? Ja, får ta med har, ja, har de något att göra på fritiden sen? Ja, precis. Tredje dag. Ja. Jag har varit nära familjen hela året i Lugano här, men nu är det 2-3-4 veckor utan. Dyr mobilräkning? Ja, det kommer bli en slant, tror jag. Är det telefon varje dag, eller? Ja, det blir det. Hur gamla är barnen? De är 2 och den äldsta blir 5 i augusti. Hallå? Hallå? Hej! Har du kommit in till mamma? Har du vaknat nu? Ja? Vad kul att du ringer till pappa, då. Pappa gör en intervju här. Kan pappa ringa tillbaka till dig sen? Och det är han som ringer? Det är han som ringer. Frågar han, är det mest hockeysnack eller vad blir det? Ja, det blir lite allmänt. Han ringer inte så ofta, så man får passa på när han ringer. Vad får jag när du kommer hem, ja, pappa? Ja, precis. Gjorde du mål igår? Ja, jag får hälsa hem då. Ja, det ska jag göra. Schweiz är en svår motståndare. De är alltid välorganiserade, defensivt duktiga, disciplinerade. De bygger upp en köttmur helt enkelt i mittzonen. Därför är det jätteviktigt att Sverige har bra fart på skridskoåkningen, bra puckkontroll och hög noggrannhet i mittzonen. Sen ska man tänka också på att schweizarna är starka, de är aggressiva och det är bra närkampsspelare. Därför måste vi vara heta i närkamperna och gärna hetare än dem. Vi måste ta fighten framför målen och vi måste också vinna den fighten för att vinna matchen. Och sen sist men inte minst, de har alltid bra målvaktsspel i Schweiz. Och de har bra support från sina backar. Därför gäller det att gärna spela i sidled i anfallszonen, skjuta direkt och skjuta högt. Då sätter man dit puckarna på Schweiz och då vinner vi också matchen. Well, it's always an interesting game for us. We have, of course, the coaching relationships that are 15 years old. I'm surprised that you still go on the ice. I mean, Olympic champion, gold medal, world championships. Why do you go out on the pregame stage? I should be sitting on the VIP. I know. Två raka segrar. Dags för en tredje. Det är målsättningen, helt klart. Vi får en tidig match imorgon, så att vi vill gärna se matchen. Du, när man kommer in en bit i turneringen så här så blir ju fysiken lite viktigare. Hur tänker ni det? Ja, men det är därför vi har ökat belastning hela tiden med folk då. Så att det blir fler så blir mindre belastning på under matcherna. Hur står sig det här laget fysiskt mot de övriga lagen i VM? Det tror jag utgår oss ganska bra faktiskt. Det är riktigt seriösa idrottsmän. Det är ingen snack om den saken. Det är vältränat till 99% då. Han är grymt tränad faktiskt. Han pallar i 3 perioder. Han har nog kanske bäst värden av alla av Tre Kronor. Ja, en vanlig dag är att man går upp och cyklar till jobbet i Södertälje och så kan jag lägga in ett simpass om jag tur på lunchen och cykla hem via Nynäshamn sen. Och finns det lite kvar på dagen kan man springa på kvällen. Jag började egentligen tävla 97 i triathlon efter att jag hade gått igenom 5 knäoperationer. Triathlon finns ju en massa olika distanser och jag ägnar mig mest åt långdistans. Att vi simmar 3,8 km i öppet vatten och cyklar 18 mil och rundar om en mara efter det. Och alltså varje dag är jag upptagen med massor med medicinska detaljer som man inte tänker på. Det är små förkylningar, det är hosta, det är eksem, utslag. Det är inte alltid de stora skadorna.
Jag tror att den viktigaste insatsen hittills det var ju när vi jobbade med Jörgens knä förra året. Och att han kunde genomföra den VM-turneringen. Nej, nu får det vara nog. Som ni vet så kan ni skicka in frågor till oss expertkommentatorer via mejlen här. Vi har fått in en fråga från Lasse uppe i Örnsköldsvik som undrar varför Borken är så elak mot Tobias Enström. Vad var han då med Enström egentligen då? Han vet inte vad det handlar om. Så här kan han inte fortsätta. Man kan liksom inte köra i diket 3 gånger på rad. Då tappar man körkortet. Ja, men det ska vi fråga Borken. Det får han svara på själv. Tjena, Leffe. Tjena. Jag har fått en mejlfråga från Övik såklart. Okay. De tycker du är elak mot Tobias Enström. Ja, men min roll som hockeyexpert är att säga när det är bra och säga när det är mindre bra. I det här fallet gjorde Tobias 3 raka misstag och då kan det vara bra för honom att få en liten påminnelse av coachen att han ska börja om på ny kula så att säga. Så att jag har ingenting emot Tobias Enström. Okej, okay. Jag får väl svara det då. Får se om de är nöjda. Bra. Gruppsegern står på spel mellan Tre Kronor och Schweiz. Nedsläpp om en kort stund här inne i Chodinka Arena. Och som ni ser så är vi redo. Gruppfinal för Tre Kronor mot Schweiz. Och Bengt-Åke Gustafsson har valt att skifta i 3 av 4 anfallsformationer. Hur vill du tolka detta, Leffe? Ja, det kommer in fler spelare och det är klart att då vill han försöka hitta de spelarna som har passat bra ihop sen tidigare. Anser du att det har varit nödvändigt att göra en liten rokad? Ja, det tycker jag. Jag tycker att det är riktigt att man försöker ändra vart efter spelare kommer in. Schweiz ska vi inte glömma bort. Det är ingen lätt motståndare så sent som i fjol. 4-4 mot Tre Kronor. Ja, det är ju ett defensivt starkt lag, men de har offensiva kvaliteter också så att de kan överraska, men Sverige är favoriter. Bengt-Åke Gustafsson, förbundskapten. Du har ändrat till 3 av 4 anfallslinor, Bengt-Åke. Varför? Ja, ändrat. Det beror på hur långt tillbaka vi går. Det var mindre än en vecka sedan så var vi här och spelade mot ryssarna med det här laget, kan man säga. Ja, vilken effekt vill du uppnå med detta? Ja, effekten är att vi får mer kroppar involverade framförallt och kan få ett lite bättre rullande schema, eller schema fel att säga, men rullande spelet bättre, man säger, balansen i hela. Om du jämför med fjolåret, Bengan, hur känner du att du ligger till i lagbygget? Ja, vi ligger med tycker jag, det fungerar bra. De här linesna vet vi fungerar också då, så att det är ju en skillnad mot förra året. Och då hade vi kommit in folk sent då. Nu har vi inte direkt kommit in med några nya i slutändan på alltihop. De här killarna har ju varit med några veckor. Okej, tack ska du ha, Bengt-Åke. Tackar. Sverige som har följande laguppställning. Johan Backlund återigen i kassen, han stod i premiären. Bra match då, fortfarande ett litet frågetecken kvar för mig. Vilka egenskaper vill du lyfta fram hos Johan? Han är väldigt tekniskt duktig och en målvakt på väg upp i karriären, men har kanske lite mentala problem emellanåt. Sverige har i övrigt då Jörgen Jönsson tillsammans med Tony Mårtensson och den nye anmälde VM-debutanten Martin Törnberg. Martin Törnberg och Jörgen som har passat väldigt bra ihop tidigare. Andra främman är den som har producerat mest, Patrik Hörnqvist, Fredrik Bremberg tillsammans med Johan Davidsson. Ja, en ledartyp verkligen som vill ta ansvar och har haft en mycket fin elitserie bakom sig. Han har lyft sig när han har tagit plats i en första femman, eller andra femman som nu. Ja, han är beredd att ta ansvar helt enkelt. Tredje femman med Varg Wallin Hedström och så har vi Niklas Bäckström som center i fjärde femman. Ja, där trivs han bättre. Tillsammans med Fredrik Emmenvall som är lite mer av tyngd då i den här fjärde femman. Ja, är han ska bereda, han ska bereda väg för Niklas framförallt. Taktiskt sett, hur vill du att Sverige ska spela mot Schweiz? Ja, vi ska ta tag i spelet, ta tag i pucken och ha pucken under kontroll. Det är vi duktiga på. Just nu så lagar man faktiskt Johan Backlunds handske som har gått sönder. Ja, den måste nog vara hel för att den där plocken använder de ju ganska mycket trots allt. Det känns lite jobbigt bara psykologiskt att behöva mixtra med utrustningen strax före nedsläpp. Ja, han har en extra handske också, men det är klart att den han har värmt upp med och kanske också tränat med på förmiddagen, den vill han också spela med helst. Schweiz som sällan gör många mål men inte heller så ofta släpper in många mål. Ett defensivt i grunden tänkande. Ja, ett välorganiserat lag helt enkelt. Ralf Kryger har ju varit förbundskapten i 9 år tror jag och har naturligtvis satt sin starka prägel på laget.
offensivt sätt så är det förändringar. Här har ni Lasse och Håkan. Nersläpp alltså då mellan Sverige, sina gulblå adresser idag, och Schweiz som får in pucken mot Kenny Jönsson som har Anton Strålman som kompis. Två forecheckande schweizare ger öppning på kanten och skott som går täckt av Streit. Montreal spelar han numera i Montreal Canadien som de säger där borta. Le Habiteurs Le Canadien, Montreal. Och Lem får ut pucken i zonen. Det är han som kommer här. Spelar in till Vischer, men svenskarna är emellan genom Kenny Jönsson. Jörgen slår pucken på en medspelare och Anton Strålman föser ner och Sverige byter. Hinner också schweizarna med. Här är Ambyl, Kvicksilver. Lindenbacher upp med pucken. Enström på direkt för att försöka bryta. Holberg, pucken som studsar lite konstigt. Bremberg touchar bara, det är bra gjort. Och se till Bezina, se upp med honom. Han är duktig skytt, nummer 57 i det schweiziska laget. Bra uppspel till Bremberg. In mot Hörnqvist som blir lätt tacklad och då tappar också balansen. Ner här till Hörnqvist, Bremberg i skottläge. Får inte på, ja, kanske får tag i den där. Nej. Hålls kvar ändå i zonen. Bra gjort. Ner av Magnus Johansson, men inte tillräckligt långt. Sätter ta den på tennis. En ball att åka på för Steinegger, den meste landslagsspelaren i schweizisk tröja någonsin. 218 i landskampen ikväll. Här är Bäckström. Upp till Envall som alltså kommit in i den här kedjan och det blir en utvisning på en schweizare efter 1.57 för tackling. 1.57, redan fyra byten, alltså ett snitt under 30 sekunder per byte från det schweiziska laget. Väldigt disciplinerat, samtliga byter samtidigt så att säga, så man får in hela formationer och man håller ihop laget. Lite av den styrkan de har, va? Väldigt lagfokuserat och mycket defensivt inriktat i första hand. Två minuter ut för Steinegger alltså. Ja, vad är med hål i plockhandsken av lagan? Här har vi Magnus Johansson, Kenny Jönsson. Sverige alltså i numerärt överläge och så får Kenny en misslyckad passning så det blir nedsläpp i den svenska zonen. Vi såg, vi som hade glädjen att se Ryssland igår, vet hur viktigt det är med passningsspel mot ett försvarslag som Schweiz i det här fallet och Finland och för Ryssland ser det igår, va? Det är så jag tycker man måste ha lite koll på i svenska backspelet. Alltså bra, snabba, precisa passningar för att driva upp tempot genom mittzonen. Janin tekar bra, inte tillräckligt bra för att schweizarna ska få kontroll på pucken. Kenny Jönsson, Magnus Johansson som är inne nu i powerplay alltså. Har du offside? Ja, det var det. Har du ytterligare ett exempel, va? Passning som går bakom Sten och men framför Bäckström och då är det offside. Det måste vara mycket exaktare för att få upp tempot som sagt. Håkan, ett lag som bara vinner med 2-1 över Lettland och 2-1 över Italien. Ska Sverige inte svälja dem? Ja, nej, för det blir helt enkelt så att det är ett annat spel. Då ska de föra matchen, det gör de inte i kväll. Schweizarna är bättre i försvarsspel menar du? Kontringar och inriktningen på matchen helt enkelt. Ja. Åkerman lämnar över till Hedström in i anfallszonen och så försöker Ternström tar med sig pucken ner. Jag såg ett tydligt tecken på hur pass hårt de jobbar alltså. Ambyl byter åkriktning 4-5 gånger för att bara stressa svenskarna. Nummer 11 i det schweiziska laget. En biljardpassning som går hem. Och där är Wallin. Spelar pucken bra. Skottläge kanske för Åkerman. När Ternström med sig på andra sidan vet jag att det är två bra skjutande backar. Åkerman, där för ett snabbt skott, han skjuter med kort anläggning vilket gör att det blir snabba och överraskande skott för i det här fallet Ebischer som står i det schweiziska målet, också han i Montreal. Bra kontroll på pucken av svenska backar. Åkerman. Bra. Ternström. In i slottet står Jonathan Hedström här, skjuter direkt, det är bra, Ebischer blockerar. Fin passning, Åkerman, Ternström där, han förflyttar hela den schweiziska boxen över på andra sidan.
glömmer de lite Hedström som står mitt uppe emellan alla, va? Mycket bra passning uppe in till honom. 26 sekunder kvar på det numerära övertaget för Sverige. Då där ser vi situationen just. Jörgen Jönsson kommer in på isen och har med sig nummer 9 Mårtensson, 20 Martin Törnberg. Som gör VM-debut. Bra strålman. Här har vi Mårtensson, lägger upp pucken. Kenny får inte läge för skott i första skedet. Strålman, Mårtensson, Jörgen Jönsson. Mårtensson tittar in mot slottet, där stod Törnberg och han glider dit nu igen. Då blir det Mårtensson och så är Steinegger inne på isen. Nummer 11 i det schweiziska laget. Ambil har ju nummer 10, ja. Alltså 11 på honom förut, det var fel. Ja, bra svenskt spel. Alltså, vi har glädjen av att ha högerskyttar på, och vänsterskyttar i varje backpar, så vi har mycket fina möjligheter på powerspel. Uppspel av Holberg. Offside. Offside, ja. Synd, linkar ramlar in. Ska vi titta lite grann på den schweiziska laguppställningen då, lite noggrannare. Och här har vi många intressanta. Streit är en bra back. Nykomling, Romano Lem där, 67-an. Kvick kille, bra målskytt. Goran Bessin av en stor och stark kille alltså. Och sen Kamichel där, också en ny kille. Nummer 24, i 3-5-an. Och Di Pietro, nummer 15, har vunnit Stanley Cup. Han är kanadensare till ursprunget, ja. Bra skott, mycket bra målskytt. Och så har vi en legenda, en Reutemann. Nummer 32 i 4-5-an. Vi går ner till Jonas. Som står bredvid det svenska båset och kan konstatera att det var verkligen aktivitet här när man hade problem med Johan Backlunds plockhandske. Nu har man tagit en ny till bänken. Kenny Jönsson har också haft problem med sina skridskor och snörat om dem. I övrigt snackar man väldigt mycket om att man ska ha hårda, rejäla pass, snabba. Det var därför han slog en icing-puck, alltså, för han har dåligt snörda skridskor. Det är inte vanligt att se annars. Monet, nummer 25, tekar för Schweiz. Här har vi Steinegger. Holberg. Fårcheckas direkt av De La Rosa. Hörnqvist hjälper till. Kan han ta med sig pucken också? Ja, det är bra. Det är starkt gjort. Bra av denna unge man. Bremberg. Som inte får kontroll riktigt. Steinegger blir av med pucken mot Davidsson temporärt. Sen slår den ut av schweizarna i mittzonen lätt. Av Sprunger var det. Här är Strålman. Strålman sätter fart. Utmanar närmast Streit. Får ett skott på honom också. Kan spela losten till någon kompis. Sten hjälper honom. Alexander Sten med nummer 10 på sin tröja. Och så Streit. Hoppande puck. Kommer in i Svensson, Reichert. Bra arbetat av Bäckström. Ambil. Studspuck. Reichert. Ambil får inte tillfälle att skjuta. Han laddade för det. Här har vi Bitfroster, Zürich-spelare. Di Pietro som lägger pucken till Reichert. Hedström. Magnus Johansson på offensivt stråt, det brukar ju vara han duktig på. Kommer inte riktigt runt dock. Boklär som är nummer 3 backen där. Nu är det Gerber som kämpar ner i hörnet och slår en puck som domaren ansåg, eller linjedomaren ansåg, att Magnus Johansson kunde ha tagit. Vilket han också har kunnat gjort om han har velat. Åkerman. Fint spelat. Varg försöker hitta kompisar på bort den här mannen, Wallin, och här är Hedström. Och på sig Lindenbacher. Wallin. Reutemann jagar honom, ger honom inte någon lugn. Kommer Lindenbacher dit också. Varg. Lindenbacher, svenskarna får bra tryck, men inte igång med riktigt spel. Då kommer det bli en utvisning. Efter 6.56 åker en svensk ut. För vad då? För en hakning. Ja. Lindenbacher som åkte bra skridskor där och Rickard Wallin var lite för ivrig. Såg inte att Varg kom och skor av, så att det var helt onödigt egentligen. Den sekvensen där, va?
Varg hade kontroll tyvärr alltså. Lite överdrivet. Svensk numerärt underläge. Här är alltså, nu får vi se upp. Barstreit, sjuan. Kommer att vilja driva spelet härifrån sin backposition va? Bettina in också. Så ja, har vi högerback. Då har vi anledning att ha dubbelkoll. Ja, för de där är bra killar. Alltså. Streit är mer en passningsläggare men kan också överraska genom att gå på skott själv. Men många gånger så är det Bettina som avlossar skott och sen så är det jobb på returen. Sverige har släppt in två mål på sina två matcher i numerärt underläge. Jörgen Jönsson har Mårtensson som anfallskompis. Här är han. Spelar Strålman, Sverige får tiden att rinna iväg på det här sättet. Ebby kör ut för att stoppa. Här är Bettina. Började sin karriär som forward. Lägger ner pucken. Backen kommer inte riktigt dit i tid. Kenny Jönsson. Sarg. Ut hade han hoppats. Hjälp där av brorsan. Bra byte. Och så snabbt in med fyra nya utvilade svenskar. 40 sekunder. De måste också svetsarna byta sin första uppställning. Hemvall och Davidsson, Holberg och Enström är svensk kvartett. Lindenbacher spelar pucken bakom. Det var tack. Det var bra för Sverige. Monet som inte fick pucken på rätt sida om sin klubba. Djupt uppspel. Hemvall har två man mot sig. Det blir lite för mycket. Ja, de får inte igång något spel. Svetsarna. Lindenbacher. Och Janin nu som backkollega, nummer 35 här. Och så är det Fischer här nere, nummer 97. Janin spelar bra. Lindenbacher lägger ner pucken, studsande farligt på Kenny. Farligt på Kenny. Mm. Över här till Janin, stöter pucken och så bryter Sverige. Bra. Kenny Jönsson. In med Sten, fintade där för att lura Lindenbacher. Lyckades inte riktigt med det. Bäckström är med och täcker upp. Ja, spelar vi bra. Bra skridskåkning av Bäckström. Puck backar skott och ja, det var inte långt borta. Ja, det var bra chans. I alla fall är det här powerplays bästa chansen. Det var alltså svensk boxplay. Nu kommer schweizarna och det är offside. Offside. Och Sverige fulltaligt. Det där numret är underläget alldeles utomordentligt. Vad enda chansen som schweizarna hade var det där skottet som gick på Kenny Jönsson. Nu är det Ternström som har pucken. Bort mot Hedström. Den där åker Varg, studsar pucken till först. Och den här igen. Och Janin i läge. Tar sina Vischer. Ternström. Jagas av Lem. Som gör sin tredje VM. Här kommer Varg. 3-2. Ah, det är med Åkerman. Täcker Förster bra. Här åker han på den pucken igen. Det är Förster. Stannas av Varg med handen. Jag tyckte att den gick högt, men han klarade det. I första skedet fick Sverige kvar pucken, men nu kommer Streit. Bägge lagen byter. Jämna matcher mellan Sverige och Schweiz under 2000-talet. 4-4 senast i Riga. 2-1 seger i Innsbruck. 5-2 seger i Åbo, 0-3 och 0-0 i Sankt Petersburg blev det oavgjort, 1-1. Som ni hör, det är inget rätt byte. Det är en tackling som anses vara för hård på mot Jörgen Jönsson. Charging, ja, är otillåten tackling dessutom. Sprunger tar sprungsats, hoppar nästan in den tacklingen dessutom. Och helt och fullt medveten två minuter av domaren, helt riktigt. 10-06 åker nummer 86 sprunger ut. Ytterligare powerplay chans då. Schweiz som innan den här matchen var turneringens minst utvisade lag. Och Sveriges powerplay, vi har gjort 4 mål på 12 försök. Vi, alltså de här spelarna. Här är Mårtensson, hans hand var lite för kort. Pucken ner istället till Kenny Jönsson. Första passningen här, mycket viktig för att få farten i spelet va? Ja, det blir ingen. Där kom den. In med Törnberg. De La Rosa lite före Jörgen Jönsson som tog den där tacklingen väldigt smart och bra. Han var med i sista ögonblicket när Sprunger hoppar på honom. Återigen, då ska jag tjata lite om det. Alltså, första passningen måste gå i djupled.
relativt lång och vara precis så vi får upp tempot i spelet. Det säger du, men det borde väl de här grabbarna veta. Jo då, men stannar Davidsson helt plötsligt när fyra man var på väg framåt. De har ett problem, de har motståndare som de ska göra. Enström, i passning, rätt på bladet. Och så missar Davidsson och så kan det bli en vändning av spelet. Men då är Bremberg med och backcheckar. Vilket inte alltid är hans bästa grej. Här kommer Davidsson. Synd att han inte såg Bremberg där. Han ser Hörnqvist som ser Bremberg i sömnen nere i hörnet. Är det Davidsson istället? Nerbörjan bakom mål till Linkan. Som står bakom målet här. Hörnqvist går på mål förstås. Och så blir det en ny utvisning. Den här gången är en svensk. Han var lite billig tycker jag. För crosschecking. Det är Bremberg. Ja. Det var inte mycket. Han trycker. Alltså det är ingen kraft i den. Det är mer en markering va. Men... är man lite känslig och ska man vara i hel och rak som domare så att, kan vi väl acceptera att det får två minuter på Linkan där. Ja, det viktigaste är inte det ni spelare säger. Det viktigaste är att de är konsekventa. Ja, det är det. Alltså du ska veta var gränsen går va, hos domaren. Du ska inte hela tiden vända dem och se blåser den eller blåser den inte den här gången. Jag fick tre minuter på. Jag vet inte varför man får tre minuters utvisning. Ja, det om man puttar lite löst. Nu fick han två. Han tog av en minut fort där. Ja, det stod alltså på den stora tavlan här inne. Stod det tre minuters utvisning på nummer 23. Fredrik Bremberg. Spel med fyra utespelare i vardera laget. Svår form. Viktigt att hålla pucken inom laget. Inte ge bort den i onödan. Håller i den gör Bäckström bra. Och han har med sig Alexander Sten som har Boklär på sig i ryggen. Lång klubba från Strålman, studspuck upp över plexit. Svår form att spela alltså. Leif. Det schweiziska försvaret är väl organiserat. Vi har ett exempel här där varje spelare vet väldigt väl vad de ska göra och fortsätter konsekvent att spela mot sin spelare. De går också in med bortryck på vad de täcker det så kallade slottet för att kompensera den här täta man mot manmarkeringen. Och även om de byter sida så följer de sina uppgifter konsekvent. Så Sverige har en mycket svårare uppgift framför sig idag än tidigare. Ja, det är 17 sekunder kvar på språng och utvisning till Jonas. Okej. Det funkade tydligen inte. Vi har 17 sekunder kvar, alltså spel 5 mot 5. Det vill säga då räknar jag målvakterna också. Som ju är en stor del i en ishockeymatch. Det är fyra utespelare, det förstod ni väl. Vi ser när schweizarna ska hålla i pucken och bygga upp något med bra passningsspel då. Vem tar de in alltså? Det är Streit. Sprunger här, 2 sekunder kvar då, så de får 5 mot 4 spel istället. Streit får börja om igen och nu kommer han in. Runger åker och byter snabbt. Bettina är kvar inne på isen med Streit här som för pucken. Lägger till Reutemann som vi känner igen från många världsmästerskap. Kommer inte Backlund riktigt ut och stoppa pucken. Den var kvar i zonen, ingen offside alltså. Så styrningsförsök av Lem. Rätt i vältäckande Backlunds första stolpe. Bra vågad pass av Streit. Som gör att Bezina slänger in den. Två man framför mål, omarkerade. Bra resekvens av Backlund för att han får tjäna på pucken. Men ändå var vi listan lite för mycket spridda utan kontroll på de röda spelarna där tycker jag. Johan Backlund gör sin 14:e landskamp. Monet förlorar teckningen. Kan ju säga att Wallin vinner den. Jagar Wallin just ner mot Ranin och så är det Monet. Lindenbacher, Ranin. Vad kan Lindenbacher hitta på nu? Han tar hjälp av Wischer. Och med god fart. Och så står Wallin lite still. Här kan det bli skott och ska det bli farligt spel. Och så strax utanför, inte sluten. Tur där att schweizarna inte fick läge på returen direkt. Utan att den schweiziska spelaren kom ner bakom den förlängda mållinjen. Forecheckade vi lite högt alltså, två forwards, medan backarna låg kvar och då fick schweizarna fart i powerplay och kom in i vår zon. Ni kan ju se i alla fall, ni som trodde att det skulle bli en lätt match, att det här schweiziska laget har kvalitet.
kommer in här igen. Reutemann, fint spelat, bra täckt av Strålman. Puck upp över plexit. Jonas. Över Johan Backlund som har haft en ganska tuff start. Dels har han inte haft mycket skott, han hade problem med plocken både före matchen och var ute här i ett av de här så kallade powerbreakerna och kollade sin plock igen. Det är alltid lite krusligt det här när man inte får de riktiga räddningarna och sen så har man lite problem med utrustningen. Jag tror han klarade det. Powerbreak, det är alltså de här uppehållen som är fyra stycken per period. Lite strul med klockan igen. Olle Sten Hansen, norska huvuddomar. Nu står det 0-0. Alltså det är ingen klock, det är ingen klocktid på Brenbergs utvisning, va? Men fortfarande kvar ute i båset. Så att vad som kommer hända är att när de släpper pucken, där ser vi det, så kommer han att äntra banan. Man har alltså den kvarstående sekunden som är alltså redan nedräknat kvar. Det är tiondelar och hundradelar som återstår innan Brenbergs tid är över. Då ska han in så fort domaren släpper pucken. Så det kan bli alltså en bra målchans om vi vinner den här teckningen. Ja, ut med den nu Brenberg. Där kommer han. Enström. Spelar han till Brenberg, men då hade Brenberg ut därifrån. Löpte famnen på Hamnbyl istället. Holberg. En utvisning schweizisk. För en trippi efter 13.47. Mycket kraft av utvisningen här, så har schweizarna lyft upp spel och får checka lite hårdare och går på rätt så tufft där. Och det slaget då varit en tripping två minuter. Mike Reichert. Lite för ivrig. Schweiz är alltså först och främst ett fysiskt lag med försvarsarbetet i första hand. Men de slår om och har väldigt mycket speed i de här musklerna dessutom. Så de är inte ofarliga alls, tvärtom. Vi såg Ralf Kryger i närbild, han som tog över landslaget 1997 innan deras eget VM. Holberg tacklas. Görs bra av Ambyl, Enström. Över till Davidsson, han har med sig Brenberg lite framför. Här ute på kanten är Hörnqvist. Passningarna går inte rätt riktigt ikväll så här långt. Nej, men det här är ju första matchen med riktigt tryck tycker jag, va, från svensk sida. Så det är klart att skötten att det tar kanske en tid att hitta passningstempo. Det där var bättre. Det här är Davidsson. Titten av Enström. Brenberg. Gör en tunnel mer eller mindre ofrivilligt. Så klär. Och Sverige kommer in med Magnus Johansson. Lämnar pucken. Uppspelar Tärnström, går för fel, går för långt, går förbi i sten. Magnus Johansson, fin skytt, det känner ni väl till i från elitserien bland annat. Här är han och spelar över till Tärnström som skjuter ett förknappskott som Abish är klar. Sten. De har det framför mål, det är Envall förstås. Stor och stark där. Ner till Bäckström. Inget skottläge. Höj tempo grabbar, där kommer Tärnström. Ja, det kan se ut att vara en rätt stor chans då med Tärnström kommer in i mitten. Men om tittar på backen i det svenska försvaret så tar han bort spelaren på sidan om Abisher. Så Abisher ser det här, behöver inte oroa sig med returen utan har kontroll på. Man litar alltså på målvakten att han ska ta de skott som han ser, va? 15 och 11 in i period nummer 1. 0-0 mellan Sverige och Schweiz. Tärnström, Sverige power på ytterligare 30 sekunder. Bra passning till Wallin. Skott som Ebers har lite bekymmer med. Hedström styrde den. Hedström har just pucken också. Wallin till Hedström än en gång. Direkt när vi missar passningen var så stressar schweiziska spelarna hela tiden. Stressar uppåt mot blålinjen som där var för att felprocenten ska vara på deras sida. Åkerman i kappkörning med Wirtz. Och Åkerman och svenskarna vinner. Schweiz förtaligt. Åkerman. Och att åka på för Wallin. Stötte på Forster. Får studsande puck till svenska. Jonathan Hedström. Kan han hitta en passning? Ja, det gör han. Så skott som går på. Är det Wallin som ligger där? Mm. Ja, som låg framför målet. Blev lite tacklad av Forster i samma ögonblick.
25/4/1993. Det är ett datum vi gärna ska glömma, för det var när Sverige senast förlorade mot Schweiz. Jag tror att John Slättvold var förbundskapten för det schweiziska laget på den tiden. Jag bara förlorade 4 officiella matcher. Där såg vi hur Jörgen Jönsson laddade. Men ingen svensk framför. Vi ligger på i alla fall här, Tre Kronor. Lobbskott som stöttar till Mårtensson. Törnberg bakom med den förlängda mållinjen i vänsterhållet fram mot Jörgen Jönsson istället. Så nära att den gick fram. De La Rosa. Bra svenska klubbor kommer emellan. Vi har 5-1 i skott på mål enligt den officiella statistiken. Nu tycker jag att det har varit mer än ett schweiziskt skott mot Backlund. Tre fick jag det till. Ja. Har jag fått det till? Och ligger närmare till hans. Monet. På svensk fot tillhörande Enström. Tacklar Holmberg bra. Och så ett nytt skott som inte finner rätt väg ur schweizisk synvinkel. Enström mot Ersprunger. Monet, nu alla schweizarna bakom målet. Här är Di Pietro. Stanley Cup-vinnare med Montreal 92-93. Holmberg hittar passningen innan han blir tacklad. Det är bra. Enström. Ja, det är bra. Lägger ner och byter. Smart spelat. Streit såg inte att Hörnqvist var bakom honom. Lyckas reda ut den situationen i alla fall. Och så är det offside när schweizaren backar in. Men det... Han hade inte kontroll på pucken, Jean-Michel. Och vi går till Jonas Bergqvist i sargkanten. Ja, som då har lite funderingar över att just Sverige har bytt om i 3-4 kedjor, vilket kan göra att kanske inte flytet riktigt är där i passningsspelet. Det har varit för mycket felpass i första perioden, tycker jag. Har du inte hållit med dig? Ja, för att det märks lite på tempot. Va? Det är faktiskt så att de bättre uppspelen, de mer samlade uppspelen, kommer faktiskt ifrån Schweiz sida nu på slutet här. Här är Magnus Johansson. Sten till höger. Den passningen är för långt fram igen och det är en icy. Det kommer av att det tar lite för lång tid för backarna att leverera passningen. Va? Så att Schweizs försvar har hunnit ställt upp i sina positioner. Och är de trygga, de är starka, storväxta. Va? Så att du får ingenting gratis, varken i fart eller i positionsspelet. Va? Snabbare spel, precisare spel. Ambyl ska teka. Så får Alexander Sten komma istället för Bäckström som tydligen gjorde något fel. Skott direkt, är snabbt också. Hålls kvar av Lindenbacher, Magnus Johansson tar bort pucken. Till Steinegger. Upp mot Reutemann. Sten stör. Och Sten får puck. Ut mot Envall. Att åka på för Bäckström. Lindenbacher också. Bäckström, han byr på honom. In till Reutemann. Tärnström. Sverige spelar med 7 backar. Det är inte så vanligt i landslagshockeyn att vi gör det. Nej, men man försöker hålla upp backparen. Tärnström och Åkerman till exempel här är väldigt ofta samma inne. Åkerman skjuter och så styrningen går på skridskon på Boclair. Framför målet styrning igen av Rickard Wallin en gång till då. Bra svensk chans. Lem. Vischer. Mot Åkerman. Där är han mer fint. Backlund och styr ut pucken. Ser vi till att det inte blir någon retur rakt fram. Hedström. Bra. Boclair. Tacklas av Varg. Den tar ju på armen på Strålman. Den var illa. Hur han illa sig? Ja, den tar på armen på Strålman. Han vänder ryggen om. Nej då. Men rätt så giftiga när de kommer på kontringarna. De är lite påhittiga, lite annorlunda än vad vi är vana vid. Va? Skjuter ibland, fintar ibland. Inte ofarligt alls. Nej, sannoliken inte. Bra snabb passning. Men det är roligare med motstånd. För de två första matcherna har ju Sverige haft uppvisning. Ja, motstånd det får vi. Det kan jag garantera. Det är mycket blåmärken ikväll hos svenskarna. Alltså. Mårtensson får pucken till Törnberg och det var ett överraskande skott. Abischer fick precis ihop enskilden där. Familjen Törnberg är känd för att skjuta mycket och det är bra va? För om vi vänder på ett.
börjar han dribbla där, så det är väldigt nära blå linje. Väldigt nära blå linje, med andra ord läge för en kontring. Så att det där skottet, även om han har kontroll på Davis, så är det mycket, mycket bättre lösning än de övriga. Det, ofta finns det ett litet hål där mellan benskydden och en målvakt. Ja, målvakten glömmer ofta att hålla klubban på isen, vilket gör att det glider in mellan de stora benskydden. Stålman håller kvar pucken och hel i armen så kan skjuta. Tätt utanför. Och så går signalen för den första perioden. Den är mållöst. Det är preliminärt. Nej, det är fel. Det står 8-1 fortfarande. Ja, jag skulle säga 8-4 i skott. Va? Men det jag tycker lite på pucken i havet kan man relatera till att de har 50 cent mindre puck än vad vi har haft. Men chansmässigt så tycker jag vi är lika faktiskt. Tack för det så länge, Håkan och Lasse. Vi kan bara hålla med och konstatera att det blir precis så jämnt och så tufft som vi hade misstankar om, Leif. Ja, men jag har gått en period och jag menar, karaktären på matchen är ungefär den förväntade, så att Schweiz är ett bra lag. Ja, det blir sällan överraskningar, men det är ofta väldigt jämnt mot Schweiz. Ja, Schweiz spelar ju ett välorganiserat försvarsspel och det blir mindre ytor och mindre tid att ta sig igenom. Martin Törnberg som är VM-debutant, hur ser du på din första VM-period? Ja, så där tycker jag. Var ganska stillastående och kom lite fel. Hur svårt är det att komma in i spelet igen efter ett par matcher på läktaren? Ja, det är lite småtufft. Man har inte spelat några dagar. Och ja, men det får ta en period här, så kommer vi säkert igång. Men Martin, har ni spelat två matcher mot lag som ni har utklassat och så kommer Schweiz då och spelar upp en helt annan hockey. Är det svårt att ställa om? Nej, det är svårt att svara för mig. Jag har inte varit med de två matcherna innan. Men de spelar väldigt disciplinerat och tajt. Så det är väldigt tufft, så vi måste ha bra tålamod där ute och trampa på. Okej, tack ska du ha. Lycka till, Martin. Tack. Efter en spelad period fortfarande mållöst i Sjödycka Arena, VM i Moskva, Sverige mot Schweiz. Vi är alldeles strax tillbaka. Ishockey-VM från Moskva hela vägen fram till finalen 13 maj på TV3. Sjödinka Arena placerar Tre Kronor mot Schweiz, mållöst efter första perioden 0-0. Du har plitat ner en och annan namnteckning. Vad är det bästa bestående intrycket från första 20? Jag tycker Sverige ändå har ganska bra tålamod i spelet. Vi har ganska bra sargspel också. Vinner puckar vid sargerna och sen har vi vaskat fram en och annan målchans. Och Niklas Bäckström som har varit ute på kanten tidigare tillsammans med Sten Jönsson är nu placerad som center. Bättre? Ja, passar ju. Han är ju center för han får ju mycket mer kontakt med pucken där och hans absoluta styrka är ju just spelet med puck. Och det är en oerhört skillnad på delaktighet naturligtvis i spelet då också. Ja, alltså kommer man, är man ytterforward så får man helt enkelt röra pucken mycket mindre. Så att Bäckis gör sig bäst som center. Jag har också noterat du har fått en del på dig efter förra matchen. Nej, jag menar att en spelare ska börja, speciellt en ung spelare, ska börja med saker och ting i rätt ända och göra de enkla sakerna först. Och när han kommer in i det så kan han öka svårighetsgraden. Och därför så går vi tillbaka till Tobias Enström igen. Tobias Enström som har varit lite i din skottglugg. Vad tycker du om Tobias ikväll? Nej, jag tycker han har klarat sig helt okej. Men han slarvar. Han är lite övermodig i spelet och det tycker jag man som coach ska påpeka. Här ser vi han slår en diagonalpass som sista man i egen zon och fastnar på en schweizare och de vänder ner spelet igen. Alltså det är en för svår passning och jag tycker inte när man är VM-debutant och har gjort ett antal fel tidigare att man ska fortsätta göra de felen. Och där måste också Janne Karlsson som går in och coachar backarna säga åt honom och spela enklare. Tre Kronor som alltså har 0-0 efter första spelade perioden, men det har varit en hel del jobb, mycket mer jobb längs sargerna i den här matchen jämfört med tidigare. Ja, i tätare matcher blir det ju det och här ska vi se några bra exempel på sargspel. Fredrik Envall som ytterforward när pucken kommer längs sargen jobbar ut den, väldigt viktigt. Anton Strålman håller kvar pucken i anfallszon trots att han blir attackerad, får hjälp bra också där och hålla kvar pucken som sagt var i anfallszonen. Patrik Hörnqvist, mycket bra här, stark i armarna, jobbar runt och klarar sig ut förbi tre schweizare med pucken. Och sen attackerar han och forecheckar i anfallszon också. Han är en stor överraskning för mig i de här sammanhangen. Vad tror du blir helt avgörande nu för att Tre Kronor ska målmässigt ta ett övertag? Ja, som Törnberg var inne på, Martin, där att ha tålamod också i spelet. Förstå att det här är en jämn match och en svår motståndare och chanserna kommer att dyka upp. Men inte börja chansspela för mycket.
gruppfinal i Sjödinka Arena. Det handlar om Tre Kronor mot Schweiz. Vi väntar in det första svenska målet. Vi är strax tillbaka från hockey-VM i Moskva. Ishockey-VM från Moskva, Tre Kronor 0, Schweiz 0. Gruppfinal även i grannarenan Mytishi, och då handlar det om grupp C och mötet mellan Slovakien och Kanada. I numerärt överläge Slovakien med NHL-backen Milan Jurcina, som har ett ruskigt skott och klappar in ledning 1-0 Slovakien. Ja, Slovakien flyttar pucken i sidled. Vi ser här ett långt pass och direkt skott. Målvakten får svårt att hinna med. Alltid bra i numerära överläge Slovakien, precis som Kanada. Corey Murphy står uppe på blå linje. Det är backen med nummer 23 på ryggen, spelar i Helsingfors. Klappar till i mål och det är kvitterat 1-1, numerärt överläge. Samma princip, sidledspass och direktskott. Folk framför mål, målvakten måste förflytta sig. Efter första perioden alltså helt jämnt även i Mytishi, och det är otroligt påfallande ofta powerplay som avgör matcherna i VM. Ja, med modern hockey så blir det allt mer viktigt, både boxplay och powerplay. Och här i Tre Kronors möte med Schweiz har du efterlyst ett bättre passningsspel. Ja, Håkan och Lasse var ju inne på det också, och vi kan inte ge bort pucken med enkla felpassningar. En annars så säker Magnus Johansson slår en slarvig backhand som rinner hela vägen till en icing, och då blir ju tekningen i våran zon, och det är onödigt. Det här är ju ett motstånd som spelar tajtare, tätare, svårare att få iväg de snabba, effektiva, exakta passningarna. Ja, det gäller att komma i fart och komma lite samlat, så att man med, tycker jag, kortpassningsspel ska såga sig igenom motståndarförsvaret. Många säger att man ska lägga ner och dumpa pucken och jaga, men jag tycker att det många gånger kan vara fel. Det är bättre att försöka kortpassa sig igen. Det kan vara ett utmärkt tillfälle att kora en vinnare i VM. Varför inte just du som vinnare? Var med och tävla med TV3 och Nokia. Hur många VM-guld i hockey har Sverige? 3, 5 eller 8? Ring in! Du har chansen att vinna Nokias senaste modell N95 med integrerad GPS och 5 megapixelkamera. Vinnaren presenteras efter matchen. Lycka till! Ishockey-VM direkt från Moskva på TV3. Vi har Tre Kronor strax i nedsläpp inför andra perioden i gruppfinalen mot Schweiz. Tre Kronor mot Schweiz, och det är mållöst efter första perioden. Bengt-Åke Gustafsson, det gäller att ha koll på grejerna. Ja, det är Henke här, jag står och halvsover lite. Men du, halvsov ni också första perioden? Ja, i alla fall första 13 tycker jag. Sen på sista 6-7 minuterna där så var det lite bättre då. Så att det var... Ja, så typiskt man inte vill ska bli, att man har mycket kontroll och behöver lira runt. Det blir för omständigt. Är det en effekt också av de två lättare matcherna att ni kommer in mot bättre motstånd? Ja, men det kommer också med att vi får ha mycket puck då. Det blir det som är grejen. Man vill gärna hålla in lite till, och så vill man fortsätta att lira. Och sen så har kompisen ut i hörnet, så blir det korta pass och så sitter man fast där ute. Så att, ja, vi har pratat om att försöka vara lite mer, börja varje anfall med ett avslut och försöka få lite... tryck på dem istället. Okej, tack ska du ha Bengt-Åke Gustafsson. Efter en spelad period, Leif, du hör vad han säger. Köper du argumenten? Ja, det gör jag. Och jag vet också riktigt hur Bengt-Åke och den här Färjestadsfilosofin är, att man ska försöka dra isär motståndarna med långa passningar och när de spelar man mot man, och det ligger en hel del i det. Okej, Lasse, Håkan, kör igång. Den där Färjestadsfilosofin har varit ganska framgångsrik genom åren. Ja, ibland. Det är inte så mycket att hänga i Djurgården. Sa en djurgårdare med viss bitter eftersmak. Nej, det har alltså, alltid varit bästa matchen att komma till Färjestad. Trevligt motstånd, mycket poäng och bra mat. Jörgen Jönsson, Färjestad, i nedsläpp början av den andra perioden. 0-0 alltså. Kenny Jönsson. Och vi ser här. Sätt igång direkt nu och liksom visa vad, hur det ska gå till. Ja, får vi ett nytt försök genom Kenny. Lagkapten i det svenska laget skjuter på täckande strajt och Törnbergs skott går högt upp i skyarna. Ja, inte riktigt vad vi hade hoppats på, men det som är bra i det här momentet, det är just Törnberg. Alltså. Han tvekar inte det här läget. När pucken bara ligger där så drar han iväg den, va? Så debutant han än må vara. Bra grundinställning. Varje anfall ska avslutas med skott. Ja. Och framförallt så avslutas så vi får ett tecken där nere. Törnberg går på den där mot Blindenbacher. Studsar fel. Så blir lite för, bekymmer för schweizarna i första skedet. Det är Pietro lägger ner pucken. Strålman
Det är Pietro. Ner i hörnet är Jean-Michel. Så har vi Wirtz där också. Jean-Michel. Oj, sönder, det såg hemskt ut, men det gick bra. Ta slås, så här kommer Jörgen Jönsson. Mårtensson droppade lite, kom i skottposition för ett ögonblick. Ja, höll på att tappa pucken. Jörgen Jönsson. Fram till Törnberg. Fram, bra spelat och så nära. Ja, det går i mål! Via biljardstöt på Ebeter. Jag har sett det förut idag, men det är väldigt effektivt nu för tiden att bara skjuta bakifrån på målvakten och in. Och efter precis en minut spel så tror jag att Mårtensson kommer, Tony Mårtensson kommer att få det där. Tror du det? Ja, det tror jag. Och det är Törnberg som lite är liksom nyckeln bakom det här, va? Han har lite optimism i allting han gör. Han prövar, va? Och han höll på att valla in den redan själv där. Men det är helt klart Mårtensson som skjuter Eibischer i ryggen. Jag sa egentligen i enda lykten, va? Mm. Titta här på, vi ser om vi kan... Eller bara på backen? Ja, på backen. Backen tar det. Mårtensson gör mål, sitt sjunde i sin 14:e landskamp. Och det är hans andra mål i detta 71:a världsmästerskap i ishockey. Ja, det tar på Wirtz alltså. Det är det. Det gör inget. Nej, det. Även om det var lite turaktigt så var det en positiv öppning för Sverige. Det kommer ge en annan bild av matchen. Och som sagt, en minut hade bara gått av den andra perioden när det där målet kommer. Bremberg framme högt upp. Gerber spelar pucken, så är svårt att ta hand om för Monet som inte hade riktigt den rätta tekniken kanske för den passningen. Och så Enström som tyvärr tappar pucken. Se om det här blir bättre nu. Han har fyra motståndare runt omkring sig. Varg spelar pucken bakom ryggen på Bremberg. Och varför? Nej, det var Davidsson, det var jag som såg fel. Nummer 76. Vi går till Jonas Bergqvist. Ja, det var ju oerhört skickligt gjort utav Mårtensson. Det är vaket att se den situationen. Här nere på bänken trodde de att det var Martin Törnberg som gjorde målet. Man hade fullt på att få tag i pucken för att de trodde att han har gjort sitt första VM-mål. Men si, så var det icke. Jag tror inte ens han får en assist eftersom det går på en motståndare och in i kassen. Ja, ändå på något form så var det lite hans mål, tycker ja. Jag. Det är hans inställning och det är hans optimism där. Jörgen Jönssons bror Kenny lägger ner pucken. Sten jagar på den. Böcklär tar pucken. En ball där och föser med klubban. Det irriterar så pass att det blir ett dåligt uppspel för schweizarna. Kenny Jönsson. Ser ut att vara en vågad passning, gick hem. Bäckström får en tripping mot sig och det blir en schweizisk utvisning. Backlund åker och byter Sverige med sex utespelare. En till där, va? Det är Streit i så fall. Ja, kan bli två utvisningar här. De tar ju nästan aldrig det, domarna. Hur gör de i Norge, det vet ju du. Ja, brukar göra det, men inte nu inte. 2-14. Men bra, där hade vi ett bra passningsspel. Vågat, de har små marginaler, men de var stenhårda och de var på bladet. Mm. Och det föranleder att Bäckström blivit neddragen med 2 minuter som följd där. Janin sitter här av sitt straff. Och vi teckningen också i Schweiz zon, så vi kan börja med vinna teckningen och få etablera vårt powerplay. Det blev Törnberg som får målet, men det kan vi väl säga är väl fel, va? Ja, enligt de gällande regler som finns så ska det ju vara den sista gula spelaren då, som tog i pucken, och det var ju Mårtensson. Ja, Jörgen Jönsson och Mårtensson har fått assist. Vi får se om de kommer att reda ut det där så småningom. Sverige ligger på i numerärt överläge. Wallin tacklas. Är det tuff spelare, tar den här tacklingen bra och tar också pucken. Fint spelat då till Jonathan Hedström. Som inte riktigt fick kontroll. Hade vi möjlighet att använda Åkerman uppe på backplats, alltså det hade varit ett bättre alternativ än att vända som Wallin gjorde. Tärnström går själv på mål, alltså. Och så en dålig passning. Lite hopslag med schweizaren. Han ställer sig still, Varg. Det är det som är problemet. Han har inga alternativ då. Här är Fredrik Varg. Ska hem till Modo efter sessionen i Timrå. Tärnström. Fin passning över till Åkerman. Som inte valde att skjuta den här gången. Tärnström tittar om det finns möjlighet. Det är väl täckt ifrån schweizarna som går snabbt på. Man får iväg ett skott ändå mot målet. Bra passningar de där som alltså, är stenhårda efter blåva. De flyttar hela boxen, hela den schweiziska boxen.
vilket ger att vi får lite lugn och ro i passningsspelet. Schweizarna klarar av det här numerära underläget bra så här långt. Upp till Mårtensson, tillbaka in till Strålman. Kommer han emellan backarna, ja, det gör han så snyggt! Oj, vad så elegant! Så där gör en modern back. Då tänker jag på Niklas Kronvall när jag ser en sån där uppåkning och sån där genomåkning. Han har sånt flyt i skridskoåkningen, Strålman. Och sen var det ett par riktigt fina passningar till varandra. Först här, man får tillbaka det från Mårtensson. Så glider han bara igenom med stor och bred skridskoåkning och skyddar pucken med klubbans hjälp. Bra avslut också. Distinkt. Lurar att han ska skjuta upp i förhandskrysset. Lägger den däremot nere i... klubbanskrysset, eller så här, klubbansstartroten. Och han får en puck med sig hem, för det var hans första VM-mål. För Anton Strålman, 5 gånger nu har han gjort mål i landslaget och han har gjort 19 landskamper. En väldigt, väldigt lovande ishockeyspelare från Tibro IK en gång i tiden. Draftad för Toronto Maple Leafs. Debuterade i landslaget mot Norge 2006. I de här, ni vet, landskamperna som brukar föregå VM. Jo, jag tackar ja. Det där är ja, tackling, Törnberg. Som är en av hans signum. Det är därför jag tyckte han ska varit med från början. För att det är en offensiv powerplay. Ja. En powerspelare. Nu blir Strite utvisad. För att han skulle ge tillbaka lite grann på Törnberg. Och då blir det nytt svenskt övertag. Leif Borg. Att Schweiz har coach eller scoutat Sverige ser vi ett exempel på här. Kenny Jönsson försöker spela upp ur egen zon. Första spelaren, svenska, försöker dra ut. Andra får passningen av Kenny, men där stöter Di Pietro fram och tar bort den möjligheten. Ja, då hoppas jag att Sverige har ett motdrag mot den coachningsinsatsen ifrån Ralf Kryger. Född i Kanada i Winnipeg. Blivit tysk medborgare, spelat i det västtyska landslaget, spelat VM 1981-86. Här bland annat då i Moskva 86. Stor högerytter. Davidsson. Enström. Bra. Snabbt, fint. Holberg fick inte riktigt kontroll. Ner mot Bremberg som lyfter klubban och Hörnqvist som förstås skjuter så fort han får chansen. Davidsson kämpar. Över till Holberg. Ingen stor skytt, men ett mål han hunnit med här i VM. Davidsson. In mot Hörnqvist, vad tänkt. Och nu kommer Holberg och spelar så snyggt till Hörnqvist. Så elegant. 3-0 för Sverige. Ja, titta på det. Alltså, han hytter med klubban som att satsa på ett våldsamt slagskott. Eibersen rusar mer eller mindre rätt ut och täcker av vinkeln. Och då lägger han en sidled bara till Hörnqvist. Och dessutom var Bremberg där. Så att det här var mycket stiligt av Per Holberg. Sen han hytter här på keepen. Som går långt ut, går ner. Och ställer sig själv helt. Berka! Det var en väldigt rolig situation här. Att Hörnqvist gick hit. Han böt sin klubba för det var fel på den. Han tog en ny och så gick han in och styrde igen direkt. Så ska det vara. Fler kan ska byta klubba. Ja, hur många klubbor finns det där nere? Räcker de till? Får de byta med Hörnqvist då? Men, ja, men alltså Hörnqvist, ja visst hade han som gör målet va, men det här är Holbergs till 85-90% alltså. Ja. Mycket bra, bra blick, bra fint. Slagskottsfint. Ja, slagskottsfint va. Och precis då pass på bladet på Hörnqvist sen. Men han behöver inte ta hand om den här pucken, Patrik Hörnqvist, för han har ju redan gjort ett mål tidigare i VM. Men Sverige har nu på 4-43 gjort 3 stycken mål och 2 av dem i numerärt överläge. Diskuterar schweizarna någonting här. Jag vet inte riktigt vad de väntar på. Man fick en utvisning. Jo, det är nu. Eibischer åker ut va? Han sköt pucken över planket efteråt i ren besvikelse och förbannelse. Och det uppmärksammar han. Då får han en 2 på den, utgår jag från. Ja, och det slipper han ju sitta av själv. Mm. Nej, det blir en 10 hörde du. Alltså det är så illa? Ja, för de sätter ut 5 man på isen. Ja, men det är kanske någon som snackar. Vi får se. Det löser vi snart. Kärnichel. Ja, det är 5-5. Det är en personlig straff. Men det är lite larvigt när målvakten får stå kvar att en annan ska behöva sitta då. Det är, om det nu inte är så att den här spelaren i fråga... Nej, vi behöver inte diskutera det. Vi kommer snart
sanning på vår lilla monitor, som fortfarande har fel på skotten förresten. Vi räknade ut att minst 4 skott hade Schweiz på mål i första perioden. 10-4 hade vi. Här kommer Bäckström. Bra passning. Snabbt över och så kommer Monet emellan. Och så är det Sprunger som utmanar Strålman. Streit högt uppe. In igen förstås efter sin utvisning. Och så styrningsskott som Backlund är med och blockerar. Ja, bra för att Backlund får ta på puckarna lite också. Svårt skott i och med att det är folk framför som styr där, Sprunger. Men får kontroll på pucken, kommer in i matchen, känner att den är delaktig. Nersläpp då, Janin mot Wallin. Fräckt går emellan en svensk, det är Bremda, eller Törnen, vad heter han? Tärnström ska jag säga. Skott i hela! Ner till Abischer. Där är Bettina också. Och här är Blindenbacher. Lem. Jonathan Hedström är där. Janin tar puck. Lyfter ner i svensk kortplank till Lem var tänkt. Bra spelat. Skott av Boklär i stolpen. Ribban kanske. Bra snabbt. Back som följer med upp i anfallet. Snabbt avslut. Kvickt. Avlossat skott. Julien Boclair spelar i Lugano. Har varit med i ett antal VM, så här gick det till. När han skjuter sitt skott, gör sitt 8:e VM. Spelat några NHL-matcher för Montreal, men det har inte gjort några större avtryck i historierullan. Stöter Kenny Jönsson i klubban. Har Wirtz på sig som åker för att komma i skottläge också, Wirtz, medan Sprunger jobbar. Och Sverige tar pucken. Och så kontring. Och så spassning. Ja, det blir istället en försiktig till Kenny. Där kommer det tillbaka till Mårtensson. Mårtensson har med sig i mitten, Törnberg. Får inte passning. Jörgen Jönsson till Strålman. Dräller lite med pucken. Tar den bra tillbaka, starkt gjort. Bra, Mårtensson går på mål. Där kommer passningen. Går på Voklärs skridskor. Spelas till Jörgen av Törnberg. Upp till Holmberg. Törnberg står framför mål. Jörgen Jönsson. Jörgen. Upp! Ja, Voklär kan byta nu om han hittar ut. Det var en riktig dragning han åkte på av Jönsson. Här kommer då Enström. Ner av Hörnqvist. Bremberg, han brukar fiska upp de där puckarna. Det var nära att han gjorde det den här gången också. Enström står kvar vid blå. Bort mot Johan Davidsson. Skott Hörnqvist! Och så blir han tacklad av Streit strax efter skottet. Nej, det var inte han. Det var Gerber som tacklade honom. Här är Fredrik Bremberg. Hittar passningen till Holmberg! Åh, ribban! Och returen! Bra Davidsson! 4-0, Johan Davidsson. 7-42. Ja, schweizarna har inte bara resonerat. De har tappat disciplinen i spelet och hamnat på efterkälken hela tiden tack vare fin svensk skridskoåkning. Bra passningsspel och bra rörelse. Holmberg som följer upp, eller fyller upp in i anfallet, missar tror han i ribban, men det blir en perfekt passning till Johan Davidsson som får lägga in returen i öppen kasse. Mycket bra rörligt spel av den här kedjan. Holmbergs andra assist i rad. Ja, det var bra. Det är alltså på 7.42 nu i andra perioden. Samtliga mål har kommit här. Och Johan Davidsson fortsätter att producera. Han har gjort 3 mål i VM och är Sveriges bästa målskytt den här säsongen i landslagssammanhang.
Han är uppe i 12 mål i landslaget den här säsongen bara. Han har gjort 27 totalt, så det har verkligen lossnat för honom i målskyttet i landslaget också. Det bytet hade vi hela den sekvensen med lång svensk puckinnehav. Vi gjorde, hade vi fantastiskt fina individuella prestationer. Du tänker på Strålman bland annat. Strålman och Jörgen Jönssons dragning på vår klär där. Magnus Johansson skjuter. Ebischer räddar. Tror du på ett målvaktsbyte om Sverige gör ett mål till för Schweiz? Alltså. Ja, de måste få liksom en ändring i tempot på matchen med tillfället. Ful tackling. Ja, jag blir avblåst för offside. Ledarens roll är många gånger underskattad tycker jag. Det var ju spännande att höra Bengt-Åke säga här. Varje anfall ska avslutas med ett skott. Och som de har skjutit, fyra i målet. På 5 skott enligt statistiken, alltså 4 har resulterat i mål i den här perioden. Och där är Wallin nu och Sverige ligger på väldigt bra. Från att ha varit lite, jag ska inte säga håglös alls, det var det inte i första perioden. Men det är ett helt annat energi här på avslut. Framförallt är det ett bättre tempo, bättre passningsspel och det har inneburit att schweizarna hamnar lite oftare i position. Det har vi utnyttjat. Varg åker på den här, väldigt stark mot Bezina, för det är nästan en bäst. Han är stor och stark, den nummer 57 i schweiziska lag, och det klarar Varg alldeles utomordentligt. Här är ni just Bezina. Man ser här, alltså, det sliter så mycket kraft på schweizarna att återta pucken av svenskarna så att de orkar inte anfalla längre. Lång passning av Ternström, går fram till Törnberg och så är turen igen. Mårtensson fram och vispar på. Bra initiativ av Törnberg igen. Överraskande skott. Mårtensson försöker hitta tillbaka till Törnberg som är där emellan backarna. Streit som inte alls är samma klassspelare som jag tyckte han var förra året. Kanske sliten av NHL-säsong. Mårtensson utmanar som vanligt mot Forster. Och det blir kymmer för Jörgen Jönsson. Strålman ute med sin långa klubba. Och målet ur position och vi får ett avbrott efter 9.52 av den andra perioden, det vill säga snart halva matchen gången. Tempot har drivits upp också med anledning av att schweizarna släpper lite på den här strikta disciplinen, chansar lite. Öppnar sig lite mer, går på mål lite mer och det gynnar då det svenska spelet, va? Vi har ju fått passningarna nu i djupled och sitter på bladet och vi följer upp med fjärde forward, eller rättare sagt då back, som bidrar i anfallen mer och ställer till problem. Tobias Enström. Per Holberg. Kan vi hitta på. Vill lura upp schweizarna kanske. Passningarna blir lite järvare nu när det står 4-0 och Davidsson snurrar och excellerar med sin fina skridskåkning. Här är Bremberg. Boklär. Bremberg får en krocka med Ambyl och ramlar. Enström ska ta Boklär nu. Det är skott på backen. Ambyl. Boklär. Ut mot Streit. Nej, det är Gerber som står här nere, nummer 2. Här har vi Blindenbacher, Ambyl. Då får Blindenbacher befinna sig här nere, Ivo Reutemann med sig. Men det är en svensk som tar bort 2 schweizare ur spelet där. Ensam Enström gör det. Nu är det mycket schweizets lag. Kommer inte till läget ens där, nej, Holberg och så Hörnqvist. Finns någon risk att vi blir av med den här pojken från elitserien i år? Hoppas jag verkligen inte. Det är fara värt. Om man nu sprättar pucken ut över plexit så det blir avbrott efter 11. Pucken i spel igen då. Strålman. Lämnar väl över till Bäckström. Ja då. Har med sig Magnus Johansson också. Han har ingen att spela. Väljer då det säkra för det osäkra. Strålman. Tacklas men Monet får ingen träff.
Timrå killen Anton Strålman. Strålman har det där Lidströmska backspelet över sig. Alltid en sekund över vad som man kan tänka igenom och göra saker på. Bra Bäckström. Magnus Johansson blir låst med klubban och då kommer Sprunger. Har med sig Lem. Och stolpes utsida. Har Sverige lite tur. Bäckström. Mot Berzina. Då tar han Tärnström med sig. Och Sten. Den här kedjan är den som inte riktigt har kommit igenom än. Nej. Håller kanske lite för länge pucken Sten och Bäckström. Tärnström över till Åkerman. Kommer den här långa svepande passningen. Den går hem till Varg. Jonathan Hedström. Trycker till Wischer. Starkt. Byter plats med Tärnström. Hedström står kvar som back när Tärnström är där uppe. Så spelet ska fungera så att alla har sin täckning. Tärnström är fortfarande kvar. Och det är Hedström också som vänsterback. Nu kryper han ner. Då har Åkerman åkt över och spelat vänsterback. Det är bra. Tärnström får det pucken till Hedström just. Skjuter. Stötsar en puck. Wischer. Kan dra till ett skott som täcks av Tärnström. Ja, bra Tärnström. Ingen utvisning. Nej, det skulle inte vara där. Tvärtom, Schweiz i sådana fall skulle det varit. Åkerman lägger upp pucken och där kommer skottet och det blir ingen träff för Jörgen Jönsson. Nu har Sverige bra tryck igen och så kommer passningen fel av Åkerman bakom. Var det Envall? Nej, det var bakom Törnberg. Lite skillnad på dem. Åker Mårtensson i kapp med Boklär. Lindenbacher strax bakom. Får pucken med sig. Ganska öppet spel här. Strålman tacklar. Och Di Pietro sprätter ner pucken till Kenny Jönsson. Jörgen, Kenny. Aktade nu för tacklingen. Den tog Törnberg. Utdelad av Steinhäger. Icing. Nej, han slår av den domaren. Hopp. Kenny Jönsson. Långpassningen går hem till Davidsson och så kommer Hörnqvist. Går på mål förstås, skjuter, retur. Går ut i zonen. Holberg över till Lenström. Davidsson. Schweizarna försöker få stopp på det svenska skridskoåkningen genom att hela tiden tackla. Va? Men det sliter mer på dem själva än på Tre Kronor. Davidsson passning går någon centimeter förbi Holbergs klubba. Går upp i bröstet på Fredrik Bremberg och så är Hörnqvist upp och tacklar. Streit spelar en lång fin passning och så täcker Enström. Och Sverige jobbar bra tillbaka hem och får stopp på det schweiziska anfallet. Fredrik Envall till Per Holberg. Det känns som att vi håller på att åker sönder Schweiz. Något jag inte trodde skulle vara möjligt idag. Inte. Men som vi åker och rör på oss idag och byter platser och hjälper varandra i försvar och anfall. Va, så är skillnaden på lagen mycket, mycket markant för ögonblicket. Holberg fram till Envall. Linköpings spelare. Kommer runt Forster som får ett slag ändå på pucken. Tas ner av Bäckström mot Sten. Streit istället. Försöker slå en backdoor till Lem. Här kommer Sten. Håller ni pucken lite längre som jag har sagt, va? Offside. Tekning då mellan Wallin och... Vem är det? Det är Wirtz, ja. Di Pietro får pucken till Lindenbacher. Di Pietro. Som är en relativt gammal ishockeyspelare. Han är 36 år gammal och har kommit in sent i ishockeyn i Schweiz. Här har vi Varg. Håller vi i pucken djupt nere här. Släpper den gärna i djupled mellan backarna också.
för att få loss Schweizarna ur sina positioner. Här, titta vad öppet det blir nu. Jättesnyggt. Hedström lägger över till Wallin och så skott direkt av Ternström och Ebischer klarar den. Och den som satt av Ebischers straff förresten är tillbaka in i spel igen nu. Bländande svenskt positionsspel och växlingar av positioner och passningsspel avslut. Det var ett instruktionsanfall det här, hur man ska lösa en box i mittzon genom att dra isär dem och sen komma med ett uppspel mittemellan. Urtjusigt. Jörgen Jönsson. Nära att den gick till Mårtensson. Steinegger. Magnus Johansson får åka, men då hjälper också Kenny Jönsson till i försvarsarbetet. Det är ju det han är till för. Här är jag. Jörgen. Titta, vad snyggt. Och så skott! Varje anfall ska avslutas med skott. Det var visdomsord av Bengt-Åke i pausen. Titta på Kenny Jönsson när han tar upp pucken nu. Att han hela tiden har två alternativ. Två alternativ kommer aldrig komma i stress med denna anledning av det. Så ligger Jörgen igen på isen. Åker och byter. Titta på Kenny Jönsson. Två alternativ att spela. Lugnt. Vad enkelt det ser ut ibland. Boklär får pucken. Kommer Bremberg där högt uppe. Forster. Sarg ut av Reutemann som får en touch på den. Därför blir det ingen icing. Enström. Davidsson. Sex schweizare på banan. Utvisning på gång för sex. En man för mycket. Det kommer bli låst där så att det är ingen fara. 17.40. Tar han istället en slashing. Forsters slashing. Här åker han ut. Ja, utvisning som utvisning. Vad man kallar det är egentligen akademiskt. Ut igen är åker han. Och sätter sig. Här har varit en mycket, mycket fin period av Tre Kronor. Alltså just det som vi saknade i första perioden har de visat upp att de kan. Va? Och det har blivit ett brett register och det har blivit många inblandade i den här uppvisningen. Enström trippar sig in i zonen. Biljardspassningen går hem till Bremberg. Ner till Davidsson. Bort mot Enström. Släpper till Davidsson till Bremberg. Holberg, Enström. Långa passningar, precisa passningar. Och så ska vi ha ett skott också. Vi har Enström är den bästa av de här två backarna som skjut. Och han gör det gärna på direkten. Bra räddning. Och så är det turen där i Davidsson förstås igen. Ja, Ebischer. Åker han och sätter sig nu? Ja, det är inte lätt att vara schweizisk målvakt i den här perioden inte. Och mycket roligare än första perioden antar jag. Men det är ett... återigen, vi flyttar pucken mycket långt varenda gång. Så det är stora förflyttningar. Det är alltså trött schweizisk box där beroende på just den puckförflyttningen. Om man tappar tålamodet, markering och man tappar kraften. Mm. Man kan inte låta bli att tänka på schweizerosten när man ser på Hebischer nu när han har blivit så sönderskjuten i den här perioden, stackaren. De schweiziska backarna då? Ja, de uppförsbackarna. Ja, vad Arne Strömberg sa. De enda backarna som finns här finns i Alperna. Ja. Och sånt där. Arne Strömberg är en legendarisk svensk tränare som också var i Schweiz under en period. Här sitter en som kanske ska in då, Hiller. Hiller som har stått om tidigare matcherna för Schweiz gjort det väldigt bra. 5-0, det hade jag inte trott att de skulle ramla ihop så mycket schweizarna. Eller rätt sagt, att Sverige skulle driva upp tempot till den milda grad. Nej. Det är klar skillnad. Det kanske var så enkelt att det här 2-1 resultatet mot Italien och Lettland visade styrkeförhållanden på laget. Mm. Jag lutar mer åt alltså att Sverige, det här laget är lite underskattat av många, va? Vi har ett bra ung besättning på backa. Vi har bra fattningar, spelskickliga högerfattade spelare. Ett par stycken stora rutinerade som stoppar motståndarnas anfall. Va? Och sen har vi väldigt inkonventionella forwards. Mm. Får vi se när det blir ännu tuffare framöver. Vi har bra skridskåkare och det är viktigt i den här sporten. Mycket bra skridskåkare. Ambil chanspassning går till Magnus Johansson. Till Dennis Strålman.
Bra kvintar av Bäckström. Nu gäller det att få iväg passningen också. Den kommer där och så blir det på skridskon på Sten som inte kan skjuta riktigt ordentligt av den anledningen. Här är han igen. Alexander Sten. Fram bort mot en ball. Bra skott. Fin räddning av Bischer. Kenny Jönsson är den som har haft mest istid i Sverige under matchen. 13 minuter är han van vid. Passningen går rätt till Magnus Johansson. Till Sten. Och nu får schweizarna allt jobbigare. Och där går pucken i alla fall ut så de får andas lite grann. 8 sekunder kvar av perioden. Och även om Kenny lirat mest så tror jag inte han har åkt längst sträcka. För han spelar verkligen ekonomiskt nu för tiden. Och han spelar genomtänkt och som jag sa förut har alltid ett nödalternativ i huvudet, så att säga, i bakskallen. Om du skulle inträffa någonting, va? Därför orkar du spela så långt och så länge på banan. Kenny Jönsson som alltså spelar i allsvenska Rögle. Här kommer en kontringsförsök, men där är Bischer med. Ner till Åkerman. Över till Ternström som kanske också gör en Jönsson, det vill säga kommer hem till allsvenskan och AIK. Men nu hoppas de på det. Men det är väl kanske långt kvar till dess. Ner till Jonathan Hedström. Så backar svenskarna för att där går signalen för den andra perioden. Så Sverige har vunnit med 5-0. Och ja, det är ingen idé jag säger skottstatistiken, för den är fel. Ja, det är bländande skridskoåkning, bra passningsspel, resoluta avslut och sen framförallt en mycket bra laginsats. Backlund har ju inte haft något att göra alls. Ja, det är 6-2 i skott om du nu ska ha det. Då skulle Sverige gjort 5 mål på 6 skott. Ja, det kan ju gå, men jag tror inte på det. Men vi tror på de siffror som står på måltavlan. Det är en imponerande och nästan rysk uppvisning i målfabrikationen, åtminstone inledningen av perioden med 4 mål på knappt 8 minuter. Ja, i målfabrikationen är det och Sverige gör en bra period, men samtidigt måste jag säga att schweizarna ramlar ihop som ett korthus. Jag är förvånad över att deras försvarsspel blev så dåligt på så kort tid. Ja, det här är den största enskilda differensen, alltså måldifferensen i en period sedan 98 för Schweiz. Ja, nej, det kan de inte vara nöjda med och mentalt lite grann ramlar de ihop där när Sverige fick hål på schweizarna. Anton Strålman, VM-debutant. Ja, vad tycker du om den här perioden? Ja, det är inte så mycket att klaga på. Vad tycker du själv då om ditt spel så här långt in i VM, Anton? Ja, idag känns det faktiskt ganska bra. Tyckte i förrgår jag var lite halvknackigt så jag slarvade lite för mycket tycker jag själv. Men det känns bättre idag så förhoppningsvis så blir det ännu bättre framöver. Kan vi titta på målet, Anton? Berätta själv. Ja, jag spelar ut i tån här och får tillbaka den i mitten. Och deras backar är lite halv bredare så det var bara smitta emellan. Du, känner du det som Leif är inne på att Schweiz är lite mjuka för tillfället? Ja, jag tycker att de stod upp bra i första perioden och vi spelar ju inte så jättebra heller i och för sig. Men vi har höjt tempot lite här och jag vet inte om de är lite trötta eller om de hänger inte med riktigt. Så det ser väl bra ut. Okej, tack ska du ha, Anton. Ja. Efter 2 spelade perioder, Sverige i ledning 5-0. Vi är strax tillbaka med fler highlights och analyser. Tre Kronor har måluppvisning i Sjödynke Arena i gruppfinalen mot Schweiz. 14-2 i skott och här kommer en uppvisning i effektivitet. Tony Mårtensson efter en minut av andra perioden via Martin Törnbergs ben in till 1-0. Ja, vi är bra placerade framför mål men lite turligt. Anton Strålmans underbara genomåkning till 2-0 kommer efter 3:46. Sen dröjer det 57 sekunder innan det smäller igen. Patrik Örnqvist är framme och styr in 3-0. 7:42 står klockan på och den här kedjan har haft måluppvisning tidigare. Holmberg i ribban, returen ut till Davidsson. Och Johan Davidsson fortsätter att vara målkung i årets Tre Kronor. 4-0 står det, där han i numerärt överläge åker in och trycker in femman. Ja, bra direktskott av Enström och Davidsson på alerten kommer bakifrån mållinjen och slår in retur. Johan Davidsson framstår allt mer som en ledar
spelare i Tre Kronor. Ja, absolut. Han tar på sig den rollen och här finns det ju verkligen utrymme för honom att göra det också. Men det här kommer ju att föranleda en väldig diskussion, för att Bengt-Åke Gustafsson har ju ratat en del NHL-spelare och många har ställt sig frågande till detta. Och nu har han så att säga 5-0 på period mot en nation som brukar spela snålt och målfattigt. Ja, jag vet inte om det beror direkt på de här uteblivna NHL-spelarna, men det beror ju bland annat på att det är andra som är beredda att ta över det här ansvaret av de inhemska spelarna, och Johan är en av dem. Det finns en hel del fina sekvenser från andra perioden, fina svenska anfall. Ja, vi har ju ett mycket vackert anfall här där vi håller i pucken fantastiskt bra. Tärnström spelar upp till Varg som inte då kan göra något vettigt av den, så spelar han tillbaka och så håller vi i pucken helt enkelt på så länge till vi kan komma ut på ett vettigt sätt. Åkerman, Tärnström, Hedström lägger ut den på kanten. Wallin upp till Tärnström igen. Skott på mål. Ett mönsteranfall. Ett mönsteranfall som har lett till mål gång på gång i gruppfinalen mot Schweiz. Och missa inte också, vi håller koll på Slovakien mot Kanada. Vi är strax tillbaka. Tre Kronor i femmålsledning efter två spelade perioder i Moskvas andra VM-arena ikväll. Gruppfinal mellan Kanada och Slovakien. Målrik andra period. Och det är redan efter 25 sekunder som den gamla Hammarby-spelaren Jamal Myers gör 2-1 för Kanadans tredje mål i turneringen. Mer Kanada. Erik Brewer stöter ner som man brukar göra från blå linje, 3-1. Sen tappar samma Brewer pucken och det ger Marian Hossa utrymme. Och är det någon som inte ska få pucken för Slovakien så är det Hossa, det är 3-2. En annan back med väldigt starka avslut är Dan Hamhuis som här är framme på en retur och gör 4-2. En av de mer effektiva spelarna den här VM-turneringen för Slovakien, Marek Urram. 4-3 och det är ställningen just nu. Det är tätt. Ja, det är tätt. Kanadensarna gör ju sina mål i såna här täta situationer framför mål och slovakerna gör dem med individuella prestationer. Och de har haft en del problem med krångel i egen zon, men det har inte Tre Kronor haft i matchen mot Schweiz. Nej, det har varit riktigt bra tycker jag. Och det är roligt att se att man inte tummar på försvarsspelet trots att man leder med så pass. Ja, det gäller att alltså spela sig ut enkelt ur egen zon, eller hur, ja, vill du ha den? Ja, här är Kenny Jönsson som får hjälp av Jörgen, brorsan, och så lägger han tillbaks till Kenny och sen kommer ett långt pass. Alltså enkla korta pass först och sen ett långt pass. Det är bra. Du är en man som sitter här och filar på lite plus och minus på spelarna. Har du hittat några som du ligger rätt bra på? Ja, jag tycker backarna, alltså det finns många bra backar. Anton Strålman nämnde vi, han har den kvart. Men Dick Tärnström tycker jag är kung på banan. Fantastiskt bra backspel och passningsspel och dominerar isen när han hinner. Du är van att bestämma, Leif, men den här gången så är det ni som får bestämma. Ishockey-VM och Sverige har efter två perioder kontroll på Schweiz. Bengt-Åke Gustafsson, förbundskapten, tycker du själv det? Det måste jag säga, det känns riktigt stabilt. Jag hoppas vi kan inte göra en lättis start här, utan vi kan vara lite mer med från början här. Ja, då small det två gånger per omgående i tredje perioden. Men Bengan, är det här den bästa perioden du har haft i VM som du ser det? Ja, det är det väl kanske. Men det var ju lika lättarna också. Första 10 minuterna i andra perioden var också riktigt, riktigt bra. Då. Så att, det är svårt att... Ja. Sätta sig in i det just nu då, men visst var det riktigt bra från våra sidor, helt klart. Order till Tre Kronor inför tredje? Ja, det är ju, vi har sagt två saker, ödmjukhet här och se till att ni är rätt för hela tiden där ute. Det är där det går ut på nu. Okej, tack ska du ha, Bengt Åke. Kort bara, Leif, vad vill du se tredje perioden? Nej, jag tycker det var en bra sammanfattning. Göra rätt för sig fast man leder med 5-0 och fortfarande vara ödmjuk i spelet, inte minst försvarsspelet. Lasse, Håkan, varsågoda. Sekunder kvar innan starten av den sista perioden. Jag har fått en så kallad mejlfråga om den Gerber som heter Dick Gerber som spelar här i det schweiziska laget är brorsan med Martin Gerber, målvakten som vi var i Sverige och Färjestad. Svaret på den frågan är nej. Wörster har pucken och han slår ner den i den svenska försvarszonen och där Lem drar iväg till Wirtz och Sverige till slut får tag i den igen. Temporärt i alla fall. Hörnqvist har inte riktigt balansen. Enström stoppar och då är det offside. Då får Hörnqvist åka ut och då är det inte offside. Strike.
Hur svårt är det, Håkan, att hålla skärpan när det är fem? Ja, jag tänkte att jag skulle meddela dig i nästa break. Alltså, det är inte lätt, det kan jag tala om för dig. Du slår av på takten omedvetet, va? 5-0 är stora siffror. Mm. Offside efter 45 sekunder. Ja, för det, alltså, du pratar, du är väldigt nöjd, va? Du är upphetsad. Och tycker livet är rätt så trevligt när du sitter i omklädningsrummet här, va? Så att du går omedvetet ner lite i skärpa, va? Men håller du bara skridskåkningen uppe så hittar du tillbaka till den. Men börjar du att dribbla och stå still, va? Då kan du hamna fel. Ni ser den där adressen om ni vill ställa frågor till våra experter. Kämpar Törnberg om pucken. Kommer Bedzina ha med sig i Reutemann, men han har bara enhandsfattning på klubban och då är det svårt. Så in i gröten med Monet. Och Sverige kan enkelt ta hand om det här. Strålmans passning går hem. Mot mål går Mårtensson, men han var lite för snabb och blir avblåst för offside. Mycket bra försök ändå. Bra kombination. Vad blev de officiella skottstatistiken nu då, Håkan? Den fick vi här nu. Den blev... Jonas tar vi medan vi letar efter det. Ja, det gör vi. Och det är så att Enström och Holmberg kommer att dubbla i den här perioden. I och med att man kör med 7 backar så väljer man att köra Enström och Holmberg. 4-2 säger de att skotten var. Ni förstår hur statistiken fungerar när ni läser tidningen. Sverige gjorde 5 mål och sköt 4 skott. Enström och Holmberg alltså kommer att dubblera. Spelar vi med mer eller mindre 4 fulla femmer alltså i det här. Bäckström där nere och så har Envall pucken. 14-2 ska det vara, det låter mer rimligt. Här är Sten och där har vi pucken ner i studsande till Bäckström och så bak till Magnus Johansson. Det var för att jag fick ett papper i min hand där det stod att skotten var 4-2 av värdfolket som jag tjafsade om det där. Nu ska jag inte göra något mer. Här är en kedja som vi ändå vill se lite mer av i tredje perioden här. Att de får igång offensiven lite, får passningar att sätta och tempot sätta lite. Se här av Ambul. Vi kan berätta för er som vill se matchen mellan Milan och Manchester United att spelade uppsnacket har just börjat i Viasat Sport 1. Matchen börjar 20.45. Väl. 20.45 börjar den. 20.30 till 6, då vet ni det. Här är De La Rosa och Streit. De La Rosa får passningen men han får sträcka sig väldeliga och så slänger sig. Ambil kunde åka ut för filmning där. Strålman upp i mittzonen med pucken. Och så offside så schweizarna får åka ut i zonen. Och Magnus Johansson tar det försiktigt. Det man ofta pratar om när man spelar och leder med 5-0 där, det är ju att man ska hjälpa Backlund att hålla den där nollan, va? Det diskuteras alltid. Så att, är det tändvätska? Ja, men det är oftast, det blir en sån här motivation, va? Det blir i alla fall någonting att bygga spelet kring. Enström och Holmberg som är dubbla nu då, de har alltså varit inne på 3 mål framåt idag, alltså 3-0. Och Enström var ju lite kritiserad av en viss expert här på TV3 senast. Så 3 plus idag. Sen kan vi också säga att Fredrik Lindqvist har sina kvaliteter, framförallt offensivt. Han har inte varit inne på ett enda baklängesmål så här långt in i VM-turneringen. Och Schweiz som bara har släppt in 2 mål på sina tidigare matcher har alltså släppt in 5 i den här matchen. 5-0 för Sverige, 3-0-8 in i den tredje perioden när tekningen äger rum mellan Varg och Wirtz. Borta jagar Jonathan Hedström, men han hinner inte ingripa och det är nice. Ja, den här perioden kan bli seg, men vi hoppas att Sverige kan komma tillbaka och göra lite mål. Jag tror dessutom att Sverige är rätt så smarta. För man har inte dragit ner på de skridskåkning, utan man följer sin uppgjorda taktik som jag ser det. Man drar hem laget samlat, man åker skridskor i mittzon. Och det konstiga är att åker du skridskor i mittzon, så när spel vänder så har du väldigt hög fart och kommer ofta till bra lägen offensivt. Sverige får tag i pucken, Varg. Går han på mål, han försöker och så spelar han och så blir Wallins klubba lite upphäktad när han får passningen. Ternström till Åkerman, upp till Wallin. Samma spel som jag sett ett par gånger nu innan för att slita sönder schweiziska mittzonen. Bettina. Rörligt spel, Monet skjuter pucken på skridskorna på Wallin.
Edström och Wallin hjälper varann. Uppspel mot Lem. Kommer förbi Holberg men inte förbi Wallin. Håller man i och byter. Vi har fått en ny tittarfråga, Håkan. Är det rätt att Backlund fick stå när Henrik som var så bra i förra matchen? Här ska vi se vad Holberg kan hitta på först. Till Bremberg och då är det istället Boklär. Lägger en icing där och då får det tid att svara och kan väl säga titta på tavlan för antal insläppta mål. Då är det definitivt rätt att Backlund står. Men varför byter man när målvakt verkar vara inne i zonen som Henriksson var? Ja, men alltså det är ju faktiskt en lång turnering, va? Och man måste ju ändå planera för att det blir flera viktiga matcher på raken. Och det är inte så att en målvakt orkar hela turneringen utan det kan vara precis bra att växla spelare. Holberg får kvar pucken ner till Hörnqvist. Vet att han har Bremberg där nere. Så kommer Boklär. Det är ny icing. Alltså andra på 12 sekunder. Alltså målvaktsfrågan är alltid svår, va? Men man ska alltid betänka det. Att bägge de här killarna är inte så meriterade i VM-sammanhang. Att det är skönt tror jag för dem att ha två och luta sig mot varandra. Få en liten andpaus, hämta lite luft och inspiration. Och sen göra sin insats. Kenny Jönsson spelar puck och skjuter Jörgen. Bra räddning av Ebischer som står kvar i kassen. Bra, en omvänd boss kallar man det där. Tony Mårtensson går alltså inifrån banan ut emot sargen. Får passningen av Kenny Jönsson. Och sen så backar Jörgen Jönsson upp efter teckningen mitt uppe i slottet. Mitt i den schweiziska försvarsformationen och får fritt skottläge. Se om den varianten används två gånger i rad. Det är sällan man gör det. Ja, då försöker man till, men får inte tag i pucken tyvärr. En bil håller tag i Jönssons klubba. Hoppa Forster. Pass av Kenny Jönsson. Svensk attack förstås. Törnberg. Martin Törnberg får i vägen. Nej, en bra backhandskott upp i krysstrakten. Nytt skott av Kenny. Styrning utanför. Strax utanför. Mårtensson får pucken till Jörgen Jönsson mot Törnberg, siktade han. Och så glidande puck till en ny icing. Rutinerat av Strålman. Har ett litet problem med vändningen som gör att han inte hinner den pucken. Va? Men det var välplanerad vändning. Skönt att få ett byte och släppa den icingen. En som inte är med i plus i, här kan vi se för fina genomåkningen och backhandskottet först. Plus inte med i schweiziska laget och det vet jag, det beror på att han inte vill helt enkelt. Han säger att han har andra intressen under den här perioden och inte vill spela. Men Janin, eller Jenny vet jag inte varför han inte är med. Vet du det, Håkan? Jag tror inte helt enkelt att han platsar. Nej. Snabb vändning av Sten. Kommer loss och skottet är bra. Det går upp i axeltrakten på Ebischer. Svenskarna bryter högt upp. Åh, stiligt Bäckes. Till Sten igen. Han kommer inte i skottläge för att han har just Gerber på sig och får iväg passningen då till Enström istället. Det är bra. Bäckström, bra spelat igen till Sten. Men det är Sten som håller i pucken bara för länge här. Då har Bäckes börjat släppa den. Det är Stens uppgift också, va? Här är en avvaktande utvisning och Bäckström skjuter. Ett skott som var långt utanför och där kommer en signal och det är 6-0-2 in i perioden då Schweiz får en ny utvisning. Får vi bara stänka här också och släppa pucken och åka lite mer skridskor. Han har tappat skridskåten tycker jag för varje match hittills i VM, va? Börjar kanske lida lite av utmattning men en lite trötthet i benen, va? Det är lite mer åka här än vad det är i NHL, större ytor att täcka, va? Och han får mer puck tror jag här också än han får i NHL och det kan så att säga ge honom en liten dipp här mitt i VM. Lite svenska supporter här i en inte ens halvsatt hall. Det har inte varit någon publiksuccé i VM här i VM i Moskva för att det är väldigt höga priser på biljetterna. Och det är kallt och ruskigt ute. Men det är bra för bönderna, det vet du va? Maj, våt och kall fyller bondens lada all, stod i bondepraktiken. Okej, okay, klart. Jag litar på dig Lasse. Jag är asfaltsbarn alltså. Så det har jag missat. Men bondepraktiken har du väl hemma? I sådana fall väldigt, väldigt mycket gömt någonstans. Kryger inte nöjd med något. Men, de fick en utvisning här va? Och får ytterligare ett straff. Så att de är väl lite... Rosportsligt uppträdande. Ja, är det Kryger som får det? Alltså, ja. Är det Kryger som får det? Lagstraff, ja. Bench penalty. Som det heter så vackert.
Och det är någon som har sagt något som inte ska sägas. Så det blir 5-3 alltså. Här är det bara för domarna att meddela, lägga order till linjemännen och sen få ut folk. Osportligt uppträdande. Nu flyger det till den personen som håller på med sånt så mycket, va? Men det är klart som sjutton att sinnet rinner över på honom ibland också, va? Och det är väl mer frustration över uteblivet eget resultat. Han gillar inte att förlora stort mot Bengt Åke. Och här sitter Kölliker, den näst mesta landslagsspelaren i schweizisk ishockey. Nej. Och sen är det... Jonas! Har du sett något där nere, Jonas? Har du koll på någonting där nere? Nej, han har inte just nu någonting att meddela svenska folket. Utan vi får se 5-3. Vi är utespelare och Sverige har alltså gjort 3 mål av sina 5 i powerplay. Och här kommer Varg med pucken. Ska vi byta sida på backarna? Alltså där ja, Åkerman på vänsterback, Tärna höger. Åkerman och här är Tärnström på backplats. Där kommer skott, bra spelning av Wallin och så där Åkerman. Nya försök, samma grundidé. Wallin, Tärnström, Åkerman. Och en Varg nere också med högerfattning där, ja. Framför målet går Hedström. Bra jobbat av schweiziska trean som är inne. Kommer igenom spelet och så åker man som fintar skott. Och Tärnström som skjuter på skridsko på strajt skridsko. Det gjorde lite ont på hans fot. Boklär är det till Möla, så det var han som har större fötter. Ja, bra passningsspel. Mycket bra passningsspel. Det här var det lite fel så åker man inte kunde skjuta spelare istället. Fin passning till Wallin. Wallin i mål. Applåd. Applåd! 57 sekunders powerplay. Vi har 1-0-3 kvar i 5-4. Inte bara var passningsspelet exakt, utan det var hårda passningar. Man stod kvar i sina positioner. Iskallt väntade ut schweizarna som började ragga. Åkte, missade markering. Vi har ju alltså 5 gula spelare utan markering överhuvudtaget. Och kan spela pucken nästan hur vi vill. Rickard Wallin sätter pucken i mål och vi har nu efter 7 minuters spel i tredje perioden 6-0. Ja, imponerande svensk. Imponerande passningsspel. Och vi som klagade på det i första perioden nu. Antingen så lyssnade de på oss eller så väntade de ut oss. Eller också har blivit bättre. Ja. Det har det definitivt blivit. Rickard Wallin som har spelat flest landskamper den här säsongen av alla svenskar. Kul för honom att få göra det här eleganta målet. Han har gjort 19 landskamper den här säsongen och gjort 4 mål under den perioden. Här är hans andra VM-mål. 5-4, 50 sekunder. Snabbt inhopp till zonen och Hörnqvist slabbar direkt och det är ett bra skott. Han har en väldigt bäst för. Ja, framförallt så, han tvekar inte, utan grundinställningen är att gå in och skjuta direkt. Och i och med att det går så fort då, så hinner han så att säga få till det ordentligt. Va? Det kommer ingen back emellan och målvakten hinner inte läsa av. Nytt nedsläpp, Hörnqvist tekar då. Bort mot Holmberg som har fullt bekymmer att hålla fast sin schweizare. Enström. Snart bara 30 sekunder kvar i powerplay. Farlig passning som gick hem. Holmberg lägger pucken ner mot Davidsson. Tuff tackling. Oj, mycket tuff Davidsson tackling. Han biter ihop och ställer sig upp. Ja, och så missar Sverige passningen. Det var Holmberg. Och Davidsson åker. Och bra backlön. Upp till Hörnqvist. Tacklas av Gerber. Renberg kommer undan när Steinegger kommer. Nu har de blivit riktigt elaka här, schweizarna sa. Jo, men det ligger under med 6-0 och blir totalt utspelade. Va? Det är fullblodsproffs där, det är välbetalda killar. Bra spelat och där är svårt för Sverige, men Kenny Jönsson håller bort sin spelare och därför kan det vara 0 i svenska kolumnen insläppta mål den här matchen. Lindenbacher får sig en smäll av Törnberg. Här kommer Lindenbacher igen. Hinner inte fram. Törnberg får puck. Bra spelat av Mårtensson som försökte lirka in den till Jörgen Jönsson. Bra blick för spelet där.
Schweiz har tagit ett silver i världsmästerskapen i ishockey. Gjorde det så långt tillbaka som 1935 i Davos och har 8 bronsmedaljer. Men allting ligger i historisk tid kan vi säga. På senare år var det fjärde plats i hemma-VM 98 den bästa placeringen. Då Sverige blev världsmästare. Enström bryter, Envall får pucken till Enström. Via planket ner dit till Magnus Johansson. Ska vi se om vi får vart på Alexander Sten det här bytet då? Fram på pucken också. Här kommer han. Passar till Envall. Utmanar Bezina. Ebischer och Blindenbacher är lite... Ja, krock kan vi väl kalla det för. Ja, åker Enström om 2 minuter på hakning. Och skottet kommer högt och Backlund är uppe med sin plock. Det är utmärkt gjort av honom på det där skottet från Jolin Brunger från Freiburg. Men schweizarna som sagt börjar spela lite elakt. Tuffa i närkanterna, lite upp med armarna där och tjuvsmäller lite också gärna. Så att svenskarna gör med all rätt att de ser upp lite i närkamperna va. Då kan det rätt bli så att man kommer ut lite sent och är tvungen att slänga upp en klubba under armarna på motståndarna. Och det är hakning tror jag. Ja. Champions League om en kvart i TV6 om ni har lust med det, om ni inte vill njuta av fler svenska mål. Ja, jag kanske inte kan lova det, men jag hoppas. Innan ni njuta av resterande delen av den här matchen ändå då. Ja, det är resten sen också. Det är väldigt många fina svenska mål i den här matchen, det måste jag säga. Undrar om jag inte sätter Strålmans genomåkning till 2-0 som topp. Även om det här passningsspelet var elegant. Titta här så fint, vi håller pucken bara. Va? Vi är alltså en man mindre, men det är vi. Den tredje passningen rad som vi får till varandra. Och sen så väl avväxt, Rickard Wallin lägger ner den bara ja, och byter. Och så kommer vi in med nya spelare. Det här kanske blir en svensk chans inom rätt underläge, icke så. Hallberg lägger ner. Ja, Backlund har varit med ute och spelat en hel del också, han vill bidra med. Ja, klubba. Och blåst. Nej, ingen stunds alls i schweizarna. De har tappat allting alltså. De är på raklettparty nu. Svenskarna är totalt överlägsna och har full kontroll på allt man gör. Och verkar väldigt harmoniskt. Alltså när man den man är mest missnöjd med Alexander Sten som väl håller högklass idag. Va? Men man tycker ändå att han inte tillför lika mycket som de andra. Så. Schweiz är ju ett lag som varje år kommer till VM med ambitioner att åtminstone ta en medalj. Här kommer en chans och där kommer skottet, men bakifrån kommer Bremberg och hugger upp klubban lite grann när Monet ska skjuta. Det var smart gjort av Bremberg. Här kan det bli en chans ändå, kan Backlund få hålla sin nolla hittills i alla fall. Här ser vi av självförtroende. Här väljer vi liksom att hålla i pucken istället för att slänga iväg den va. Löser det situationen ändå, mycket stiligt. 30 sekunder kvar, numerärt underläge för Sverige. Tobias Enström utvisar. Långa svepande skär. Schweiz in. Pucken studsar. Reichert puck rätt upp i luften. Och så slår Sverige undan. Men Kenny Jönssons försök. Anbyl. Håll den där nere. Streit. Backlund har ingen retur på det där skottet, det är bra det. Sverige leder med 6 mål mot 0 och vem har varit bäst? Matchens bästa spelare, Patrik Hörnqvist, Anton Strålman eller Martin Törnberg. Ring och rösta. Det är ert val, vi har gett er kandidaterna. Här har vi Bäckström i närbild. Magnus Johansson. Tittar vi på femmorna så har... Andra femma Holmqvist, Davidsson, Bremberg med Holmberg och Enström. Gjort 3 av målen. Första femman med Jörgen Jönsson och Kenny Jönsson gjort 2. Och Varg Wallin Hedström har gjort 1. Samtliga formationer, vilka backar man än har bakom, så har ju liksom hela tiden fullföljt den här spelstrategin. Och haft bra passningsspel, bra offensiva och bra defensiva. Stringens i spelet, så att mycket väl genomfört laginsats först och främst. Schweizarna kan freda sig för detta anfall och så läggs pucken till Magnus Johansson. Till Alexander Sten, hakas upp lite lätt av
Steinegger, Gerber tar pucken. En ball på honom lite grann. En ball är där igen. Kommer Sten. Kommer Bäckström. Fina tekniska nummer av honom i den här matchen. Gör sin, jag säger bästa VM-match i det här VM:et. Ja, har tycker jag fått fart lite på fötterna och just som jag säger, avvägningen på att hålla i pucken respektive passar den till medspelare. Men det är väl som Leif Borg sa, att han trivs bättre som center. Nu har vi en svensk utvisning där, Embal. Och där kommer signalen. Och Fredrik Embal åker utan protest och klockan har stannat på 12.26. Orkar inte liksom komma loss där efter närkampssituationen och håller i haka lite i onödan, men fullt förståeligt. 6-0. Man sänker och, vad ska man kalla det, sin egna självdisciplin lite, va, och det gör ju inte så mycket tycker man. Vi har ju spelat bra, det säger de här killarna nere på isen, i numerär underläge hittills i matchen. Gäller nu att Bäcklund får hålla sin nolla. Strajta pucken, ner till Wischer, upp till Blindenbacher. Gott försök av Wischer var det. Nej, det var inte allt, det var Sprunger som 86 till den stora killen framför målet. Och så Blindenbacher där med hopslag med svensk klubba som var Tärnströms. Bra aktivitet på Rickard Wallin där och sen så hjälper Dick Tärnström till. Va? Så de går nästan två man och stressar stackars Blindenbacher med på pucken. Det man trycker upp och så fullföljer man och går vidare, va? I vanliga fall så försöker man ju backa in i sina positioner då fort, men svenskarna har ett bra självförtroende ikväll. Lem spelar pucken bak till Streit. Bezina i högerbacksläge, väljer Ivo Reutemann och Lem här. Det är Di Pietro. Måste man ta tag i Lem fort där, ja. Det är Davidsson som är på honom och tacklar honom i ryggen, så det är ingen utvisning för det. Mark Streit, kapten i det schweiziska laget. Backlund ute, visar sin liberistiska tanke med sidan med klubban. Enström där får ett lättare slag av Lem. Di Pietro, Ivo Reutemann, skottlägger Bezina akter. Reutemann på returen och fint gjort av Davidsson. Svensk byte, håller i pucken bara. Ja, väldigt enkelt. Det är ungefär som en snitslad bana. Teknikbana eller så du som. Det är om Kanada tappar poäng idag. I så fall går Sverige upp i täten i maratontabellen i ishockeyhistorien. De ligger lika inför det här VM:et och har tagit lika många poäng så här långt under detta världsmästerskap. Ja, bra avvägning på Kenny Jönsson. Många som håller i pucken, så nu var det dags att lägga ner den bara och formera upp sen. Sekunder kvar bara innan Embal är inne. Mårtensson är uppe och stör och gör det bra. Lindenbacher som kommer i trångmål och så in på puck. Embal där framme nu. Wischer. Embal kan vända Mårtensson med sig. Linköpings kompisar. Kommer gå till Forst. Wischer mot Magnus Johansson. Bak här till Bäckström som inte får grepp på pucken. Embal tar hjälp. Holberg fram mot Sten. Kan spela över bakom målet till Bäckström i så fall. Får sig istället en smäll. Bäckström. Alexander Sten. Kommer liksom inte med fart någon gång, utan hela tiden får han en schweizare på sig. Icing i alla fall. Och nedsläpp i offensiv zon för Sverige när vi är tillbaka. Ring och rösta fram matchens bästa spelare. Är det Patrik Hörnqvist med sin ungdomliga entusiasm? Eller är det Anton Strålman med sin fältmannablick? Eller kanske är det Martin Törnberg med debuten som ger ett debutmål dessutom? Som alltså fick den där pucken till slut. Sitt första VM-mål. Sverige har 6-0. Det är 4 minuter lite drygt kvar att spela av matchen när Gerber slår ner pucken. Till Tärnström.
Så tappar Sverige pucken, det var Wallin. Tärnström får börja om. Synd för det här, Helström kommer mycket fin fart där. I den positionen igen, ja. Så fram mot Varg var det tänkt. Hedström avvaktar till Åkerman. Tärnström, Varg, Wallin, Tärnström. Där kommer Varg. Och så Stratt. Utvisning för ett bråk och det är Varg och Gerber som har olika uppfattningar om livet. Ja, Gerber som är lite... Ja, jag anser att Gerber är lite dum helt enkelt det här läget, va? Och onödigt kör på Varg i situation, så att Varg har all rätt att reagera. Sådana där lägen tycker jag att domslut ska vara 2+2 på den som... Där ser vi slaget, va? Och sen fullföljaren efteråt där att... Och Gerber får ingen utvisning alls. Ja, oh, det måste han få. Ja, det är synd. Det är dåligt av Sten Hansen helt enkelt. Det var ingen möjlighet för honom att nå pucken, utan slaget gick alltså rätt i armleden på Fredrik Varg. Då är det bara för en enda sak, och det är för att man är förbannad och vet tillbaka som liksom Gerber. Och Bengt-Åke Gustafsson kan le, det står ju 6-0. Men det var en miss av domaren. Han såg uppenbarligen inte det upprinnelsen till slaget ifrån Varg. Ja, sen är det ju det. Det kostar inte så mycket att visa ut en svensk. Vi leder med 6-0. Första okay. Set är ju slut. Streit tar pucken. Går ner den att åka på för Reutemann. Men där ligger också Mårtensson i fas. Och det blir ändå en halvchans. Men Jörgen Jönsson får ett skott på mål. Jaha. Då har vi det, Bichel. Montreal Canadiens alltså i NHL där han har stått 29 matcher den här säsongen. Ner av Streit igen och då är Jörgen Jönsson i vägen för schweizarna och Kenny Jönsson skickar iväg pucken upp mot Mårtensson och det var inte många meter ifrån att Mårtensson kunde komma till en kontring. Nej, det är... Förlåt oss. Nej, pratar du? Jag sa att det var Vischer bara. Det är fortfarande Vischer. Ja, och här kommer Blindenbacher. Enbald trycker undan honom och Kenny Jönsson har kontroll på skeendet. Det här är skönt att se ändå. Alltså, man rensar ibland riktigt ordentligt. Va? Ja, vi behöver inte alltid hålla i pucken och vara konstruktiva utan få bort den och låt schweizarna göra misstag. Och nu är det Sten som inte får loss pucken och kan bli skott istället av Vischer och returen. Han är med Backlund. Bra. Hellre sådär, va? Alexander Stens var lite väl konstruktiv där. Det är som sagt, det är lite onödigt ibland. Hjälp Backlund nu. Låt honom få en minne med sig. 2 minuter kvar. Och Vauclair kommer med pucken. Runda Magnus Johansson och Sverige får ytterligare en utvisning. Av bara 6 sekunder kvar på den här som vi just nu håller på att avverka. Men likväl alltså. Bra jobb av Magnus Johansson att orka med där. Då. Vi går in och går till Jonas. Som kan konstatera att Sverige har gjort en väldigt, väldigt bra match. Man har spelat med högt självförtroende i andra och tredje perioden. Jag är glad att många debutanter tar för sig, vågar hålla i pucken och det här kan leda väldigt långt. Det som är bra nu är att Sverige får en kvällsmatch imorgon mot Danmark och sen får de 2 vilodagar för att sen ta sig an då både ryssarna och finnarna i tuffa matcher. Det gäller ju att spela till sig en bra motståndare i kvartsfinal. Man ska bli 1 eller 2, då är det sannolikt Vitryssland eller Tyskland man får möta. 1 respektive 2 i den här gruppen i en kvartsfinal. Detta åtminstone om man ska gå efter de logiska resultaten i den kommande serien som ska spelas. Och Sverige alltså tar med sig sina 6 poäng mot Schweiz och mot Italien. Möter inte dem igen, utan möter de 3 motståndarna ifrån Ryssland, Finland och Danmark ifrån den andra gruppen som har varit här i den här arenan. 1:05 kvar att spela. Hedströms utvisning. Vi fick se slow motion där. Ja, vi får fullfölja den här matchen. Och här kan ni rösta. 4 man. Hultqvist, Strålman eller Törnberg? Vem ska få ett pris som Sveriges bästa lirare i den här matchen? Många var kallade, men de 3 vart utvalda. Enström i pucken. Vischer till Blindenbacher. Enström emellan får ett slag på pucken.
Wischer drar fram och tillbaka och Sverige täcker upp sin isyta bra. 3-2. Davidsson fick pucken från Bremberg. Fick tag i pucken och hittar passningen till Enström, till Bremberg. Ja, starka Linkant. Titta vad enkelt han vrider runt. Lägger upp pucken också på öppen yta där Sverige gör och tar tag i pucken och tar det väldigt försiktigt. Ja. Nu vill man hålla i pucken så länge som möjligt just för att slippa ge Schweiz en möjlighet att göra mål på Backlund. Backlunds nolla ska räddas. Streit. 10 sekunder har de på sig att göra mål nu, schweizarna. Det är Streit som tar sig långt fram, ner till Reutemann. Bak i där backposition kan det bli ett skott av Forster och det går på stöten på Backlund som får hålla sin nolla. Och Sverige vinner den här perioden med 1-0. Målskytt var Rickard Wallin. Ja, maktdemonstration på något sätt känns det som. Vi skruvade upp tempot efter en darrig inledning och satte full fart på passning, rörlighet, skridskoåkning, målskytte. Och jag förstår att det är leende i det svenska båset, för det här var mäkta imponerande faktiskt. Mycket, mycket bra. Fullt i klass med det ryska vi såg igår. En match som vi var riktigt rädda för slutar alltså med periodsiffrorna 0-0, 5-0, 1-0, gör 6-0. Ja, visst gör det det. Lasse och Håkan, vi sitter här och skrattar lite grann, inte åt Schweiz men åt det svenska spelet, Leif. Ja, det såg avslappnat och harmoniskt ut och vi gör fina mål och jag tycker vårt powerplay fungerar väldigt bra. Vi fick ett svar också på en fråga som vi hade här uppe under tredje perioden när vi snackade. De har kontroll, kan kontrollera ledningen lugn och ro. Ja, vi spelar väldigt avspänt som sagt va, och håller puckarna bra inom laget, har bra avvägning när vi ska rensa ut och när vi ska börja om och hålla i pucken, så att ja, det ser bra ut. Den matchavgörande sekvensen är de snabba målen i andra periodens inledning. Först Anton Strålmans sanslöst vackra genomåkning till 2-0. Ja, han är duktig med klubba och puck. Bara 57 sekunder senare så står en annan yngling, en annan VM-debutant Patrik Hörnqvist där framme och vispar in 3-0. Efter det här kom aldrig Schweiz in i matchen igen. Nej, och en fin skottpassning av Per Holberg som vi inte såg i bild ska vi inte glömma heller. Det här kommer ju att föranleda visst snack kring årets Tre Kronor. Hur bra är det här laget? Jag tycker ändå vi ska vänta till vi får se de stora nationerna, men hittills har vi ju spelat väldigt bra, men gjort det upp till nu åttonde platsen kan vi säga på motståndet i VM. Så att de bästa lagen håller väldigt hög klass, ryssarna även finnarna, så jag tycker vi ska inte skruva upp det för högt ännu. Håkan gjorde det, rysk klass på Tre Kronor ikväll. Ja, jag delar inte den uppfattningen därför att jag tycker inte motståndet var av den klassen. Vad är det som du tycker fortfarande fattas hos Tre Kronor? Nej, men det är väl att se om det här laget också räcker till mentalt och även kanske tempomässigt när farten skruvas upp ytterligare. Spelvändningarna blir kvickare och spelarna blir stort. Ryssland har ett storvuxet lag men ändå väldigt tekniskt lag. Hur hanterar vi sånt? Mentalt att möta liksom lag på den övre halvan jämfört med lag som man betraktar sig som bättre än och så vidare. Sverige har alltså besegrat Schweiz, den största segern för Tre Kronor mot ett schweiziskt landslag sedan VM 1987. Då blev det 12-1 till Tre Kronor mot Schweiz. Här har det blivit 6-0 den gången. Ja, då, den gången blev det ju guld, Leffe. Här kommer den svenska nationalsången. Sällskap av Bengt Åke Gustafsson. Missa inte hans segeranalys. Sverige har
knockout, besegrat Schweiz med 6-0 i gruppfinalen, har gått obesegrad genom första gruppspelsfasen. Visserligen rätt planerat, men det är väldigt stora måldifferenser mot motstånd som Sverige brukar ha mindre framgång med. Ja, och det är ju väldigt positivt. Vi har varit duktiga, vi har bra effektivitet på våra skott och våra möjligheter, och det lovar verkligen gott. Du var inne på en sak förut, om Sverige, om en elitseriematch hade slutat 5-0 efter två spelade perioder, så hade vi kanske gjort en annan betygsdömning. Ja, att vi hade dömt ut det laget som hade legat under med 5-0. Det, jag menar, det här visar ju då att elitserien är ganska bra. Det är ju, alla är ju elitseriespelare utom en, Alexander Sten, så att det visar att elitserien håller ganska bra klass. Ja, och matchens bästa spelare, han kommer just från elitserien. Matchens lirare blev inte helt överraskande, Anton Strålman. Tack för en underbar match, här får du priset. Tackar. Vad är dina intryck efter den här fighten? Jag tycker vi börjar lite halvknackigt, tycker jag faktiskt. Ja, första perioden var ingen vidare alls, utan men sen andra perioden så kör vi över dem helt och hållet, tycker jag. De är i sin egen zon hela tiden och de orkar inte, utan vi får in pucken till slut och då rinner det iväg lite. Och tredje perioden är ju, ja, lite transport, så jag tycker vi är en bra period ändå. Du exploderar i andra perioden här matchen också, var likadant mot Lettland. Behöver ni en period för att vakna till? Nej, men det är lite svårt med sådana här lag liksom. Nu är ju Schweiz lite bättre spelande lag än både Lettland och Italien, men de spelar lite annorlunda liksom. Det är inte riktigt samma spel, men man möter lite mer skickligt lag liksom. Och det kan vara lite svårt att komma in i det då och hitta rätt liksom. Du spelar tillsammans med Kenny Jönsson. Vad betyder han för dig på isen? Ja, men han är ju, det är så lätt att spela med honom. Liksom han är rätt placerad hela tiden och det är en jävla trygghet för mig. Man är lite halv darrig så där ibland, och det är klart att det är skönt att man vet att han alltid finns där och man kan lira pucken till honom. Och om det skulle vara någonting så räddar han väl upp mig också. Tack så mycket, Anton, och ja, tack för en god match. Ja, tack själv. Anton Strålman, välkommen också Bengt-Åke. Tackar. Den här killen som får väldigt mycket beröm idag, men vad tycker du generellt om Anton? Ja, men han visar hela året att det är en ny storback på gång, så att det är skönt att få se att han törs spela på samma sätt som han gjort i elitserien. Men du, 6-0 mot Schweiz. Dina tankar efter den största segern mot ett schweiziskt landslag i VM sedan 1900, kommer du ihåg? 12-1. Och jag med då, 79. 87. 87, okej. Okay. Ja, se det. Jag med i alla fall. Ja, nej, men det trodde jag kanske inte före matchen. Jag trodde det skulle bli tätare än så då. Men det finns en härlig inställning här i gänget. Och när de väl bestämmer sig för att köra så kör vi ju ordentligt. Så det är bra. Hade du de här kedjeformationerna i tankarna hela tiden sedan Eurohockeyfinalen mot Ryssland? Absolut. Ja, men vi gjorde ju några små ändringar då från första matchen i Gävle då mot matchen i Moskva här då. Men grunden fanns ju där hela tiden då. Så det var ju med från början. Peppe? Ja, Bäckström, Sten och Emvall, är inte den där riktiga farten på. Vad ska du göra åt det? Ja, jag vet inte. Jag får nog ta ett snack med Bäckis och Sten där. Jag tror att de måste bli lite rakare och enklare i sitt spel. De står och hamnar mycket efter sargerna och lirar till varandra fram och tillbaka. Då, så att, det blir ingen fart nu. Nej, det blir inte det. Det blir stillastående och står och täcker puck där, precis som jag gjorde på min tid, ut med rumparna. Jag missuppfattade det, men vi ska nog få någon fart på dem med. Så det är lite sparkapital, så det är rätt skönt att ha. Mm. Men någonting som det är fart på är det svenska powerplay-spelet. 4 mål i numerärt överläge. Var det så många idag? Ja, det blev det till slut faktiskt. Det är bra om man inte tränar för mycket. Det här har vi ett fint exempel på hur du kan se ut när ni lirar som allra bäst. Och det är rörlighet som vanligt i det svenska powerplay-spelet, Leffe. Ja, och sen tycker jag att Dick Ternström är ju kung där bak. Eller hur, Bengt-Åke? Han är jävligt viktig där. Nej, men de är ju... Vi har ju otroliga PP-backar i alla linesna egentligen. De är otroliga pucksäkra och har ju bra skott också, de flesta av dem. Så att det är som en liten... De vet inte riktigt vad som kommer från våra backar då, så det och höger och vänsterfattade spelare på en bra fördelning. Det är riktigt bra. Så att det... Du, den här guldtaktiken från i fjol, att liksom lagom takt portionera in spelarna in i VM-turneringen. Hur ser nästa drag ut?
Ja. Jag vet inte riktigt. In en till. Ja, jag vet inte. Vi ska väl vänta och se då. Jag menar, vi ska inte glömma att nu ligger Vancouver under också. Det kan ju hända någonting där, så vi ska vara lite kalla, vi vet aldrig. Jag tänkte komma just till det. Du har en kort bara bängan. Du har en tanke på att eventuellt fylla på med Vancouver-spelare? Ja, alltså, de är friska krya och de för att börja måste de förlora. Får inte glömma det. De ska ju förlora nästa match också om det ska kunna bli aktuellt då. Så att men händer det, så det ska vi klart kolla upp situationen och se vad som händer. Vi misstänker att vi kommer återkomma till dig i den här frågan. Jag är rädd för det. Tack ska du ha, Bengan, och grattis tack till 6-0-segern mot Schweiz. Vi är strax tillbaka med VM-frågan och dessutom Johan Davidsson, tvåmålsskytt, kommer till studion. Häng kvar! Ishockey-VM, studion alldeles strax, tvåmålsskytten Johan Davidsson. Vi tittar väl till, vi gör det gärna, på de svenska målen från ikväll. 1-0 mot Schweiz kommer efter en minut in i den andra perioden och det är Tony Mårtensson som skjuter på benet på Martin Törnberg som då får göra debutmål i VM. 1-0, en minut, andra perioden. 2-0 kommer, det är en explosiv start för Tre Kronor. Anton Strålman, vi har tittat på det förr och gör det igen efter 3.46 i numerärt överläge, 2-0. Bara 57 sekunder senare smäller det igen, det är återigen numerärt överläge och den här gången står Patrik Hörnqvist framme och styr in 3-0 för Tre Kronor. Och så kommer då Johan Davidssons två fullträffar. Kolberg skjuter i ribban och på returen vaket Johan 4-0, 7.42. Och sen i slutet av den andra perioden, det var en total överkörning för Sverige, en väldig maktdemonstration. Och det är Davidsson som är sist på pucken, 18.27 i numerärt överläge. I tredje perioden, 7 minuter spelat. Och Rickard Wallin dyker upp på bortre stolpen och fastställer slutresultatet till 6-0. Och det här är den största förlusten, tror jag faktiskt, för Schweiz sen Ralf Kryger tog över. Det kan nog mycket väl stämma. Jag är inte lika uppdaterad som du, men det var ovanligt stora siffror. Nu har du haft några minuter av lugn och ro och kan konstatera att Sverige har vunnit. Vad har du gjort för analys till varför? Jag tycker laget ser harmoniskt ut. De ser avspända ut när de spelar. Det är fin skridskoåkning. De ser pigga ut i benen. Och det är många spelare som fungerar. Jag tänkte en sån som Hörnqvist som kommer in som är väldigt ung. Han fungerar väldigt bra i det här kollektivet. Och det beror ju på att laget som sådant är harmoniskt. Så han känner sig hemma snabbt. Ska vi säga välkommen? Det tycker jag. Johan Davidsson. Tack så hemskt mycket. Språngmarsch upp för trapporna in i hissen. Ja, det var riktigt jobbigt. men ni ser ut att ha kul, Johan, ute på isen. Lugn och ro och roligt. Ja, det har vi faktiskt. Det var väl egentligen bara idag som vi kände lite frustration efter första perioden. Men Benga gick in och strätade upp de grejerna som en tom kasse. Ja, målen bara fortsätter att komma. Du har en härlig säsong med många mål i Tre Kronor den här vintern, Johan. Ja, det stämmer och jag vet inte varför, men jag håller bara tummarna på att det fortsätter. Vi har en liten analys av det här, Leffe. Ja, alltså du är ju bra på att ta ledarrollen, tycker jag, när du tillåts att göra det. Men kommer in starkare eller mer etablerade eller namn så att säga från NHL, då kliver du gärna åt sidan. Men finns det utrymme så tar du det. Ska du inte ta för dig det även kanske om det kommer in en NHL-spelare, för du är väldigt bra på det, tycker jag. Jo, det har jag väl faktiskt känt tidigare också, de turneringar man har varit med. Och man tittar ju alltid på vilken plats är det jag kan få. Mm. Vad måste jag göra för att få en plats i laget? Och då känner man kanske det, att här kommer de här Sundin, Forsberg. Oj, ja, men jag skiter i centerrollen då. Jag går på en kämpande ytterforward och det är kanske inte riktigt min grej. Det som är roligt med Johan, tycker jag också, att han tillhör ju en av de äldre spelarna i elitserien, om man får säga så, eller du har spelat väldigt länge och du har den här ödmjuka, energigivande attityden till att liksom leda ditt lag. Det har du gjort i HV på ett alldeles utmärkt sätt. Ja, tack. Det är väl lite det jag lever på. Jag känner väl att står jag still för mycket på isen då gör jag inte så mycket nytta, så att jag måste ha energi. Johan, kort bara. Frågan vi alla ställer oss, hur långt kan årets upplaga av Tre Kronor gå? Vi får se. Det kommer ju bli tuffare matcher framöver här nu och sen när man kommer till kvartsfinal och semi och final, där allt kan hända i sådana matcher, men det känns bra. Okej, tack så för att du kom hit, Johan Davidsson, Sverige.
Sverige har 6-0 mot Schweiz och det gör att vi kan redan nu fastställa det kommande spelprogrammet. Sveriges fortsatta gruppmedlemmar alltså blir Ryssland, Finland och Danmark i grupp F. Tjeckien, USA, Vitryssland, Slovakien, Kanada, Tyskland. Kommentera bara kort att Rick Nash avgjorde för Kanada mot Slovakien. Sverige kommer att spela mot Danmark redan imorgon. Missa inte det på TV3. Sedan kommer också på söndag Sverige, Finland på måndag. Stora numret Sverige mot Ryssland. Ja, det ser ut som, ja, bortsett från kanske Danmark, men ett riktigt getingbo som avslutar gruppen. Ja, spännande. Och även med Danmark tycker jag. Det ska bli kul att se den matchen. Och här gäller det att markera sig och ta en så stor plats som möjligt inför kvartsfinalspelet. Hur många guld har Sverige tagit genom tiderna? Rätt svar var förstås 8 guld och en Nokia till Mikael Blomberg från Sundsvall. Och matchens bästa spelare, Jo Anton Strålman, fick 62% och Jan Strålman. Som Tibro. I Tibro som har haft dig som tränare. Bara en sån sak, Leffe. Nej, Jan har inte haft mig. Han heter Bosse. Ja, men farbror. Bara det. Farbror. Ja, det, ja, en strålman, ja. Hit eller dit. En vacker strålman var Anton i dag. Vi är tillbaka imorgon med en parallellsändning på Viasat Sport. Så handlar det om Finland, Schweiz, 14.00 på TV6. Så är det istället USA mot Slovakien. Och där är vi. Tycker jag räcker bra så här långt. Du brukar vara hård, men idag var du snäll. Ja, men 6-0, då är det tufft att vara hårt. Tack ska ni ha. Hoppas ni har haft kul med Tre Kronor ikväll.